och välkomna till denna historiska händelse. Det första filmpolitiska toppmötet i Sverige. Wow! Förväntningarna är höga. Det har nu gått ett år sedan filmavtalet sades upp och Sverige fick en helstatlig filmpolitik. Det är därför hög tid att samla ledande politiker på statlig, regional och kommunal nivå tillsammans med tjänstemän och de viktigaste personerna från filmbranschen i ett och samma rum och prata om framtidens film. Vi på Göteborg Filmfestival, som Nordens största filmfestival, har i 41 år värnat om den filmpolitiska samtalen och drivit filmkulturella och filmpolitiska frågor. Och det är därför oerhört glädjande att kunna ta detta samtalet vidare och tillsammans med Västra Götalandsregionen arrangera detta första toppmöte. Så hjärtligt välkomna! Jag heter Conny Bremberg, är ordförande för Västra Götalandsregionens kulturnämnd. Ni är nu, för er som kommer hit till vår region, i en region där kultur är ett av fullmäktiges uttalade strategiska områden. 20 år har vi funnits, 20 gånger har vår kulturbudget höjts. Vi är 49 kommuner, ungefär en femtedel av Sverige. Och väldigt ofta när vi vill någonting så är det många som vill vara med, och vi gillar samverkan, och statens aktörer brukar också lyssna på oss. Vi är jätteglada för den framgång som många här, inte minst det vi är med om nu, filmfestivalen, men också vårt framgångsrika produktionsbolag Film i Väst. Ni har ju sett alla rubriker om utmärkelser, och nu har vi blicken mot Oscars. Ikväll kommer ni att vara med om en premiär som vi samsänder till 30, minst 30 biografer runt om i regionen. Filmen knyter ihop hela vår region och vi kallas allt mer för en filmregion. Hej, Staffan Rydén, kulturchef Västra Götalandsregionen. Jag var på Guldbaggegalan i måndags. Där talade alla om branschen. Träffar jag alla teatermänniskor, kommer jag till ett sammanhang där vi talar om musik, kommer jag till ett sammanhang där vi talar om samtidskonst. Ingen skulle tänka på att tala om branschen. Nu har det gått 50 år sedan Harry Schein och branschavtalet. Nu öppnar vi, tack vare en ny nationell filmpolitik, fönstret för ett modernt samtal om film. Film och rörlig bild som befinner sig i en helt ny kontext, där vi lever i en medierevolution som vi inte sett maken till sedan Gutenberg uppfann tryckpressen. Välkomna till ett samtal i vår tid om film. Tack. Hej, jag heter Jonas Holmberg och är konstnärlig ledare för Göteborg Filmfestival. Och efter denna heldag med diskussioner och debatter så fortsätter kvällen med festivalens invigning på biografen Draken. Och ni är alla hjärtligt välkomna dit. Där kommer Alicia Vikander tilldelas festivalens nordiska hederspris. Vi kommer få uppleva världspremiärerna av Julia Tellins kortfilm Brottas och Gabriella Pichlers film Amatörer, som inte minst är väldigt intressant ur ett filmpolitiskt perspektiv. Det är de första filmerna av 399 filmer vi kommer visa under festivalen från hela världen. Och i år har vi särskilda fokus på den växande nationalismen och dess roll till filmen. Vi uppmärksammar 100-årsjubilaren, Ingmar Bergman såklart, och vi koncentrerar oss också på den kinesiska samtidsfilmen. Så jag hoppas att några av er har möjlighet att stanna kvar några dagar och ta del av festivalutbudet. Och jag kan särskilt rekommendera en liten film som heter En bra vecka för demokratin, som allt hela är politiker där ute, som är en väldigt intressant skildring av Almedalsveckan. Och återigen, hjärtligt välkomna, och nu när vi första gången har ett filmpolitiskt toppmöte så tycker vi att det var säkrast att hämta en moderator från politiken. Cecilia Garme är statsvetare och politisk journalist och har grillat makthavarna i spalterna och på scenen i många år. Välkommen upp, Cecilia Garme.
Tack så mycket. Det är otroligt kul att vara här och få vara med om utvecklingen av ett helt nytt politiskt område för politiken. Och kanske är det väl så att Göteborg kommer att bli filmpolitikens Davos nu när det riktiga Davos faktiskt pågår samtidigt. Även om det idag ska handla om det svenska formatet och de nya förutsättningarna som filmpolitiken har gett. Det här är en dag för två slags publiker. Det vänder sig mycket till de politiker och tjänstemän som nu får komma in i filmens härliga värld. Det kan vara så att de inte kan alla begrepp än. De vet inte vad treatment är kanske eller vad premiss är, men de kommer att lära sig. Så ni från filmen får ha lite tålamod. Ni som kommer från filmbranschen och alltså vet vad treatment och premiss behöver, ni kommer tänka så här: om någon skulle säga våp på scenen, så är inte det sexism, utan det betyder den ekonomiska vårpropositionen från regeringen som är otroligt viktig, och Alice vet absolut allt om den. Alice är den jag först ska välkomna upp innan det blir en debatt med politikerna. Du kan sitta en sekund till. Jag var inte riktigt klar, kom jag på. Ni ska twittra, hoppas jag, och då är hashtaggen hashtag film, filmpolitiskt toppmöte heter det. Den är väldigt, väldigt lång. Jag kommer använda två olika tekniska hjälpmedel. Dels den här, den kommer jag använda om någon talar för länge. Det kan också betyda att ni ska börja applådera. Så jag får se hur jag gör. Den andra hjälpmedlet jag har, det finns på era stolar, och det är de röda och gröna lapparna som ligger där. Har ni sett dem allihop? Och jag tänker att vi först ska testa att den här tekniken fungerar. Och jag ställer grön lapp för ja, röd lapp för nej. Och min fråga är så här: har ni sett en film den senaste veckan? Upp med lapparna. Nej, men det har ni. Det är ju säkert 98,2% ser jag. Var den bra? Det är nästan bara bra filmer som ni ser. Det låter fantastiskt, men det är också ett fantastiskt filmår som vi har bakom oss här. Vi går in i politiken nu. Kulturminister Alice Bah Kuhnke, välkommen. Tack. Jag är väldigt glad över och förväntansfull inför framtiden på grund av att det första toppmötet om filmpolitiken sker här i Göteborg. För jag är övertygad om att vi nu sätter en ribba för hur vi vill att de här samtalen och mötena, som jag hoppas blir många, vilken nivå de lägst ska ha. Så det är min förväntning. Jag känner att vi redan nu är på gång för att få till ett riktigt, riktigt bra möte. Och precis som vi inledningsvis hörde, så är vi ju då från olika delar av samhället här. Men jag känner ju en särskilt stor glädje att väldigt många politiker är här. För just att vi politiker, lokalt, regionalt och nationellt, diskuterar filmpolitik, känner att filmpolitiken är angelägen och att den är en del av kulturpolitiken som vi också har ett ansvar för. Det är ett av de övergripande målen med att vi har lagt om filmpolitiken. Så jag ser väldigt mycket fram emot vad det här första mötet kan sätta för standard. Jag kommer också direkt från Davos. Jag var särskilt inbjuden av professor Schwab, som initierade Davos för väldigt länge sedan, och den schweiziska kulturministern. Och jag samtalade dels på tu man hand med Schwab, och han lyfte just kulturens roll och vikten av möten. Han sa i stort sett ordagrant att det vi verkligen behöver i världen nu är ju fler möten och fler tvärsektionella möten, men i de mötena så måste kulturen vara närvarande överallt och hela tiden. Och så sa han, jag kan självkritiskt säga att jag har diskuterat för lite kultur.
vilken kraft det finns i kulturen, i den konstnärliga friheten, och vad vi som också påverkar de stora investeringarna i världen behöver göra. Han bara, er tid är nu. Och samma sak, det sista samtalet jag hade i Davos innan jag åkte tillbaka till Sverige, var med Jojo Ma, den här fantastiska stilisten, en av mina idoler. Jag försökte säga, men jag var så hänförd, jag kunde inte prata så mycket mer. Jag lyssnade desto mer. Och han sa samma sak, fast på ett ännu mer konstnärligt vis. Men han beskrev också vikten av möten. Och vad han har sett, att han just av mötena, där man lyssnar självkritiskt, mer än man pratar, och verkligen försöker möta sin motpart eller den man samtalar med, i att förstå hur man tillsammans kan bygga vidare, och där kulturen ska vara ett nav. Så vår tid är på väldigt många olika sätt nu, och det är jag övertygad om. Och filmens tid är också nu. Och vi har ju precis, som också nämndes tidigare, haft en guldbaggegala. Och mycket som hände där kan ju sägas nästan konkretisera vad visionen ju, som ju finns utskriven i programpresentationen för idag. För där står ju att svensk film ska ha hög kvalitet och uppvisa sån bredd och mångfald av berättelse att den angår alla. Och att svensk film ska vara ett självklart och tillgängligt val för publiken i hela landet samt attraktiv internationellt. Och när vi då har konkreta exempel på fantastiska filmer som till exempel Sameblod, så kan man ju säga att, eller till och med kanske tänka att, ja, men den här visionen är ju redan konkretiserad. Den konkretiserar ju allt som vi vill uppnå. Men det är ju inte den nya filmpolitiken som har lett fram till Sameblod. Film tar lång tid och film kräver mycket arbete, och det är en lång process. Och det är också förändring. Och den nya filmpolitiken som vi annonserade för 3 år sedan och som för snart 2 år sedan lämnade regeringens bord och blev en proposition till Sveriges riksdag och som riksdagen har antagit och som började gälla för 1 år sedan, den är ju i sin linda. Och sen 3 år tillbaka har jag upprepat att den här förändringen kommer ta tid och den kommer inte vara enkel. Stora förändringar görs inte enkelt. Men stora förändringar ska däremot vara medvetna om att det kommer finnas saker och ting som behöver justeras efterhand. Och just därför är ju det här mötet, toppmötet, men också alla de andra samtalen som måste vara en bärande del i den nya filmpolitiken, helt centrala. För om vi inte har nu att ta vara på möjligheten att diskutera film och filmpolitiken, vad filmpolitiken ska göra och vad filmpolitiken inte ska göra och på vilket sätt vi skapar förutsättningar för den konstnärliga friheten, då går vi miste om den möjlighet som den nya filmpolitiken kan innebära. Så just därför, möten, samtala, lyssna och vara beredd att justera och inte ha någon stolthet i de här olika delarna, utan tvärtom vill jag göra det bästa. Vi har förutsättningarna. Mitt mål är att vi alla om 10-15 år ska kunna se tillbaka och säga och känna att men vad bra att vi gjorde den där stora förändringen då. Filmavtalet, det gamla, fungerade inte längre. Allt färre satt runt bordet, och de få som satt runt bordet och verkligen bestämde, de stod inte ens alltid upp för det de hade bestämt. Och filmpolitiken diskuterades inte som en del av kulturpolitiken. Var inte en angelägenhet för Sveriges politiker på olika nivåer. Nu är den det, och vi måste också se till att den blir det på riktigt. Så nu är vi alltså fler involverade. Men, och jag vill också verkligen betona innan, jag vet att mina minuter nu är slut, men betona att bara för att vi är involverade på pappret, bara för att filmpolitiken nu faktiskt beslutas om i Sveriges riksdag, betyder ju inte det att alla per automatik känner att de har ansvar. Och därför måste vi, inte hotfullt men på ett lockande vis, få in politiker in samtalen. Men vi är ju politiker, vi är inte konstnärerna.
Så samtidigt vill jag uppmana er andra som inte är politiker här att också hålla den rågången väldigt tydlig. För den filmpolitik jag vill se och som jag vet att majoriteten i Sveriges riksdags politiker vill se är ju en filmpolitik där vi politiker skapar förutsättningar. Men där vi håller oss väldigt, väldigt långt borta från de konstnärliga uttrycken. Så det är ju någonting som måste bära de här samtalen och mötena. Att vi har konstnärer, de som gör. Och vi har politiker som ska ställas till svars och som ska skapa förutsättningar. Med det sagt, tack för det här initiativet. Tack att vi äntligen har det första mötet. Låt liksom oss diskutera, debattera och framförallt lyssna väldigt mycket på varandra. Tack! Tack! Då kan du sätta dig... Jag behövde ju inte använda klappan ens. Jättebra. Nu ska vi att få upp de andra politikerna som ska vara med och diskutera. Det är Olof Lavesson som är kulturpolitisk talesman för Moderaterna, riksdagsledamot. Gunilla Karlsson, socialdemokrat, sitter också i riksdagen och är kulturpolitisk talesperson fast för Socialdemokraterna. Och sen har vi Conny Brännberg, ordförande för kulturnämnden i Västra Götalandsregionen och en mycket viktig person och en region som ger väldigt mycket pengar till film, som ni vet. Och också Marie-Louise Rönnmark, hon är ordförande för SKLs beredning för kultur och fritid. Och SKL, för de av er som möjligen inte vet, är den stora och viktiga samarbetsorganisationen för Sveriges kommuner och landsting och regioner. Är ni på plats? Ja. Mm. Jag med. Bra. Den nya filmpolitiken, vad tycker ni om den? Hur fungerar den egentligen? Vad säger Olof? Ja, hur fungerar den? Det beror inte på vem man frågar. Frågar man kulturministern så är den fullkomligt briljant. Det är inte riktigt alltid den bild man möter. Jag ska börja med att säga att jag tycker det är bra att man tar ett nytt grepp om filmpolitiken. Jag delar uppfattningen att filmavtalet hade nått vägs ände. Det fungerade inte längre, men det innebär inte att allting var dåligt med filmavtalet. Det som är bra med nya filmpolitiken är ambitionen, mer film till fler. Jag tycker däremot att den är alldeles för smal och för tam när det gäller att våga fatta beslut för mer film till fler. Jag tittade på när man sätter nya filmpolitiska mål. I Sverige har man tagit de gamla målen som har formulerat om dem lite grann. Tittar man på Norge, ja då är det helt andra mål. Där handlar det om att filmen ska nå en större publik. Det handlar om att man ska präglas av hög kvalitet. Det handlar om att fler produktioner ska fram. De målen har vi inte i Sverige, det tycker jag är tråkigt. Jag tror att ska vi ha en mer film för fler, då det finns det tre saker man måste genomföra. Man måste ha en finansiering som inte riskerar att stänga ner landstingsbiografer och som faktiskt inte skiljer filmen från övrig kultur, det vill säga samma kulturmoms för all kultur. Jag tror att vi måste ha effektiva åtgärder för att faktiskt stoppa den illegala konsumtionen, våga ta itu med piracy som gör att pengar rinner ur filmen. Och den tredje är att vi måste öppna upp för fler vägar in till finansiering. Det vill säga inför produktionsincitament även i Sverige. Så att mer film till fler får inte bli en läpparnas bekännelse. Det krävs verktyg också. Tack så mycket. Gunilla? Jag tycker precis som, som Alice inledde med. Att vi just nu är i en väldigt spännande tid vad det gäller filmpolitiken. Och ifrån nationell nivå så tar man nu ett helhetsgrepp. Jag tycker det är bra att vi diskuterar filmpolitik när vi också diskuterar kulturpolitik, för filmen har väldigt länge varit bredvid. Men med det sagt så innebär ju inte det att allting är frid och fröjd. Jag tror att det är jätteviktigt nu att vi fortsätter dialogen med att faktiskt se hur kan vi skapa de bästa förutsättningarna för produktionen utav svensk film framöver. Men också möjligheten att fler får vara med och berätta sina berättelser. Vi ska inte backa ifrån politikens sida och säga att det där får ni sköta själva. Nej, jag tycker vi ska ställa krav på att det, när staten är med och finansierar, så ska vi också ställa krav på att det ska vara en mångfald och det ska vara jämställt. Och där finns det mycket, mycket mer att göra, men jag tycker att vi är på rätt väg. Men vi ska också använda filmpolitiken utifrån den näringspolitiska delen. Vi måste faktiskt se att det skapas mängder av arbetstillfällen. Och då måste vi se hur kan vi göra det på bästa sätt. Och Olof var inne på produktionsincitament. Det har ju också den här regeringen nu tagit initiativ till den här utredningen. Det här är en fråga som filmbranschen har frågat efter jättelänge. Äntligen så har vi nu ett förslag som ligger på bordet hos Alice och Mikael Damberg.
som jag hoppas också kommer att kunna levereras till riksdagen med ett bra förslag. Men vi måste också se till att man kan ta del av film, både svensk film men också annan film, runt om i hela landet. Det har också den här politiken nu tagit initiativ till att faktiskt se till att stötta landsbygdsbiograferna. Men också faktiskt se, finns det vita fläckar? Kan vi se att vi faktiskt kan bygga upp fler biografer runt om i landet? Det finns mycket mer att göra, men jag tycker att vi är på rätt väg. Och bara det här att vi sitter här idag tillsammans, politiken och branschen, och faktiskt lyssna på varandra och se vad kan vi göra för att vi ska få bättre förutsättningar. Det tycker jag är ett jättestort steg och som ett viktigt steg för filmen. Tack så mycket. Conny? Jag har ju då perspektivet utifrån kommuner och regioner snarare än den nationella nivån. Och jag ser det som att riksdagen har antagit en färdriktning. Och nu är det upp till oss som samverkande aktörer att forma en riktig nationell filmpolitik tillsammans. Kommunpolitiker måste förstå, det nära samhället som tar emot en produktion måste förstå, det kommer inte ett gäng och hyr en bil, de hyr alla bilar. Maten måste levereras ut till inspelningsplatserna. Man hyr inte rum på ett hotell, man hyr hotell. Man måste ställa om för de här produktionerna som dimper ner på olika sätt. Tillfälliga bygglov. Så därför finns det mängder av frågor också i det kommunala perspektivet. Vi som regioner är ofta med via våra bolag och medfinansierar. Och här måste vi kroka arm och utforma en politik. Sen tycker jag att det har varit väldigt mycket betoning på produktion. Jag tycker också distributionen, biografen som den sociala mötesplatsen, det här med stad och land. Och därför ser jag ju att vi som lokala, regionala, nationella och också våra politiska kollegor på Europanivå, här måste vi jobba tillsammans. Och det är inte så att riksdagen har bestämt någonting. De har angett en färdriktning. Nu är det genom våra samtal som vi tillsammans ska forma. Filmindustrin är komplex, den är jättesvår att förstå sig på. Det måste även de lokala beslutsfattarna och näringsidkarna förstå. Och därför måste vi samtala mellan olika aktörer. Då kan vi få en svensk filmpolitik som gör att vi lockar hit fler produktioner också. Tack. Marie-Louise. Tack. Tack för ordet. Jag har också erfarenhet av att hålla i Umeå som Europas kulturhuvudstad och jobbade verkligen över hela världen och vet att filmen, den rörliga bilden, är otroligt viktigt. Egentligen för alla, den röda tråden från barnen och hela vägen upp till produktion. Och det finns olika nivåer i det. Om jag ska lyfta fyra områden som jag tycker vi skulle kunna faktiskt fokusera och hantera kanske lite bättre när det gäller filmavtalet. Det första är att filmavtalet är fortfarande rätt branschtung. Jag tycker att man måste lyfta medborgarperspektivet också. Därför att om man tittar på dagens samhälle runt om i världen så är det otroligt viktigt att kulturen genomsyrar hela samhället. Det är som blodomloppet, utan syresättning, utan syret så händer ingenting. Då överlever man inte. Och jag är glad över att du sa att Alice Bat, att i Davos pratar man om att kulturen är någonting som står egentligen som punkt nummer ett, eller borde stå. Så hanterar vi när vi är Europas kulturhuvudstad. Nummer två, MeToo-rörelsen. Jätteviktig. Jämlikheten och jämställdheten och arbetsmiljöfrågan kan aldrig nog understrykas. Där måste vi fortsätta jobbet. Det får inte stanna upp här. Det tredje perspektivet som jag tittar på, det handlar om att hela landet måste utvecklas. Om det bara är en röst från vissa delar, vad händer då med filmen, de unga, det civila, det sociala samtalet? Erfarenheter och tankar från hela landet på alla nivåer måste lyftas. Och sen finns det fjärde perspektiv. Titta på våra barn. Våra riktigt små barn. Vad gör de? De nyper
mobilen och gör filmer. Och gör jättespännande filmer. Det är rörlig bild för dem. Det heter inte film, det är rörlig bild. Och det är jättespännande. Vi måste fånga det här på olika sätt. Det är en pedagogisk framgång att tekniken nu är så enkel och distributionen går just in a minute, eller på sekunden. Fånga det. Och innan du kommer in på klappan ska jag säga, sameblod hade aldrig sett dagens ljus om det inte var så att regional film hade stöttat under en så lång period. Amanda som manusförfattare har jobbat den långa vägen. Det är så vi får kvalitetsfilm. Och hon är umebo och det är min hemstad. Tack! Tack så mycket. Det var många olika inspel här. Vill du ge en kommentar till vad du hörde? Jag? Fanns mycket att reagera på här. Men det är ju kloka inspel alltihopa. Jag tänker kanske framförallt om, som Conny sa, om vikten av att det här nu blir ett samtal. För att det kan ju låta enkelt, men det är svårare än vad man kan tro. Eftersom filmpolitiken inte har diskuterats på det sättet som vi nu har möjlighet att diskutera den, för den har beslutats i ett slutet rum, så kommer det inte ske av sig självt. Vi måste vara många som på olika sätt både informera och berätta för våra medmänniskor, för medborgare, att det här kan vi faktiskt också påverka genom att påverka våra politiker och andra aktörer och näringslivet. Men vi politiker på olika nivåer måste också ta ansvar för att föra den här diskussionen på olika sätt. Så det tror jag kommer egentligen vara det stora avgörande om filmpolitiken fortsatt kommer att utvecklas i vårt land. Om det här blir stora då, direktsända debatter från olika plattformar där politiker från vänster till höger står och diskuterar just filmens roll och som en avgörande del i kulturpolitiken, så kommer det handla om vi lyckas lyfta samtalet och göra det angeläget för fler. Okej, bra. Vi går direkt vidare. Olof pekar det här raskt. Nej, men jag måste reagera på det här som nu sägs rätt tiden. Att det här, nu äntligen pratar vi om filmpolitik. Det har aldrig diskuterats för och politiker har aldrig brytt sig om filmen tidigare. Alltså, med all respekt, jag jobbar med kulturpolitik större delen av mitt liv. Tro mig, vi har pratat filmpolitik. Om ni trodde att filmavtalet innebar att man inte pratar om filmavtal i politiken, herre jösses, vi pratade inte om annat. Alltså, vi har pratat så mycket filmpolitik så det finns inte. Jag tror som sagt att det är bra att vi har lämnat filmavtalet, men det som var bra med filmavtalet var att det faktiskt fanns ett samtal där man samlade alla aktörer. Det samtalet saknar vi idag. Det har kommit in, jag har hört hur publiken här, till exempel Teaterförbundet och andra har fått komma in nu. Men man sitter ju med, man är inte längre med och fattar beslut. Man är med i branschråd och det är en väldig skillnad. Alltså, vilka sitter runt bordet? Det verkar ibland det här som att nu tar staten överallt och politiker ska lösa detta. Filminstitutet använder till och med ordet helstatlig filmpolitik, som dels är lite obehagligt och dessutom rent felaktigt. Filmpolitiken är inte helstatlig, den är regional också. Den finns på alla möjliga ställen runt om i landet och den måste involvera fler. Just nu har vi ett problem att folk lämnar även branschråden. Att man inte vill sitta med vid borden överhuvudtaget. Och Filminstitutet har till och med skrivit brev till kulturministern och säger att här krävs det politiskt agerande. Så att visst, det finns mycket som är positivt med detta. Det finns mycket förhoppningar. Men om vi tror att vi befinner oss i någon form av slutstation och att allting är löst, att det är guld och gröna skogar. Vi har ett mycket stort arbete kvar att göra och tyvärr tycker jag det har blivit än större. Att ni lyfter några väldigt intressanta frågor från här kommunerna. Vad är det egentligen som hindrar en kommun från att satsa jättemycket? Om man är en glesbygdskommun till exempel, Gäddede eller Krokom eller så. Vad säger ni som företräder kommunerna? Det är ingenting som hindrar. Jag har ju alltid fått veta, eftersom jag var kommunledning i Umeå 19 år och vi är den som satsar mest i hela Sverige på kultur. Jag har alltid hävdat, och det tycker jag kommuner och regioner ska ta med sig. Kultur är inget utanpåverk. Det ska ligga högst upp på dagordningen. Det ska genomsyra allt. Det finns inga hinder, det finns bara möjligheter. Om vi pratar bara problem, då kommer vi att öppna våra sinnen. Men pratar vi möjligheter och se till att få bort de hinder som finns på vägen,
då finns det bara en väg, och det är framåt och uppåt och styrka tillsammans. Och det betyder att vi har ju då, om man ska prata lite formella saker, samverkansavtalet till exempel mellan staten, regionen och också förlängning kommunerna. Där kan vi också fortsätta att lyfta frågan. Du är ju också kommunalpolitiker i Umeå, eller hur? Där till exempel finns en kommun, kulturnämnd ju. Är det så att man kommer där, eller kommunalråd kommer och säger, nu kanske vi ska satsa 25 miljoner på film det här året? Det är så här att när det gäller, ja, vi satsar faktiskt mest pengar i hela Sverige. Men det intressanta, det är inte bara en fråga för en kulturnämnd. Det är en fråga för en hel kommunledning. Det är en fråga för hela samhället. Varför konsten, kulturen, därmed filmen, rörliga bilden måste uppmuntras. Men, om du vill ha ett litet konkret exempel, så håller vi nu på att digitalisera för att stadsutveckling ska kunna vara en del av hela medborgardiskussionen. Mm. Så man ska kunna använda sig av den här nya tekniken också för att utveckla. Vad säger du, Conny? Politikernas möjlighet här att ta ett nytt steg? Alltså, det finns ju inga hinder. Utan den som har en välkomnande attityd får lättare att få till sig produktionsbolag, om nu pratar produktion. Men det berör kommunpolitiker så mycket mer än vad vi kanske har tänkt. Filmen är, ibland använder jag krångliga ordet, aspektpolitik. Den här har ju beröring inte minst med barn och unga. Jag nämnde ju exempel biografen. Den är ju ofta privat eller en förening som inte ligger i den direkta kommunala budgeten. Men lite symboliskt nu, jag nämnde ju ikväll. Staffan Rydén som kulturchef har skrivit ett brev till alla kommunchefer. Jag har skrivit till alla kommunstyrelseordföranden. Var på plats ikväll nu. Rulla ut den röda mattan. Ta emot. Det är valår, så jag tänkte att det är lite lättare att locka dem också. Då. Och då blir ju en reaktion så här. Vad har vi med detta att göra? Ja, precis. Och vi måste på alla nivåer hjälpas åt. Sen tycker jag så här att det här... Jag förstår ju den här politiska retoriken i riksdagen och mellan partier, och särskilt nu när det är valår. Jag tror faktiskt att ska det här bli någonting, då är det upp till dem som styr i kommuner och landsting att verkligen göra någonting. Och inte minst då det här perspektivet. Så bara säga det med biograferna nu då. Ikväll är vi alltså tekniskt hopkopplade. Då har vi gjort så från vår kulturnämnd att vi har nu utmanat folkbildningen. Använd den här tekniken för föreläsningar, för bildningsverksamhet. Vill ni möta folk så finns biografen som en stor möteslokal. Och dessutom säger vi då till Göteborgsoperan, nu har ni ingen ursäkt för att utmana också Folkets hus och bio, som är ju jätteduktiga på detta. Eller inte utmana, ska jag inte säga. Men tekniken kan ju många mer använda. Kan ju också näringslivet för sina afterworks och diskussioner och sådär. Alltså biografen ser jag som en traditionell visningsplats, men som en mötesplats för mycket, mycket mer än film framöver. Och vi måste nyttja modern teknik. Jag är lite oroad för biograferna på landsbygden. Men kan vi kroka arm på olika sätt? Men hela det här, innan jag slutar nu. I vår region har vi också ett väldigt stort perspektiv på det här med media och informationskunnighet. Och på tisdag har vi alltså överfullt på vår så kallade MIK-dag. När bibliotekarier, fritidsgårdsmänniskor, lärare möts för att förstå det här. Och det tycker jag också är ett av de här viktiga målen som riksdagen har tagit, som skolan måste jobba med. Så jag tycker i allra högsta grad att det finns, vi kan ifrågasätta vad det är rätt mål och sådär, men nu har vi dem vi har och låt oss använda dem och så gör något rejält. Sen kan vi ha den här politiska retoriken och den har en plats, men jag tror att vi måste nu börja tänka till på lokal och regional nivå. Hur kan vi bidra tillsammans? Det tror jag är det viktigaste. Och det är det jag hoppas att vi får igång det samtalet. Och förståelse för den här industrin, branschen. Alice, hur kan alla kommun- och regionpolitiker bli som Conny? I wish. Nej, men, det stör mig alltid när Conny är så bra. För han är och säger kloka saker. Du är ju erfaren. Vi är ju från väldigt skilda partier. Men du har ju helt rätt i detta. Och det är därför också du har lyckats. Bara det hantverket i att skicka ut till alla politiker, bjuda in. Få den här reaktionen som jag också har mött när jag åker runt om i landet. Vad har det här med mig att göra?
Att du inte ger dig, att ni utmanar både våra institutioner, alltså operan, men också folkrörelsen med att vara lika bra på det här med att bjuda in och lyfta frågan. Därför att det kan låta som en väldigt enkel sak, men ofta är det ju det som gör skillnaden. Hur gör vi det angeläget? Hur får vi människor att förstå att filmen är något som de kan påverka? Filmens förutsättningar, landsbygdsbiografen, till att hur man också arbetar till exempel med medie- och informationskunnighet som också verkligen berör rörlig bild. Så mycket handlar ju om att det finns politiker som vill och att det finns människor som förstår att politikerna kan om de vill. För till syvende och sist så kommer det ju handla om prioriteringar. Och jag skulle också vilja tillägga det eller betona det som jag har sagt nu i flera år och som jag sa inledningsvis. Det är inte så att bara för att vi har en ny förutsättning så är allt perfekt. Tvärtom. Nu är allting nytt. Nu måste vi fylla detta och göra det här. Och det kommer ta tid innan det sätter sig. Men om vi är bra på att lyssna på varandra så kommer vi politiker också att kunna göra de justeringar som krävs. Det är där vi är nu. I en tid av att verkligen fånga in, lyssna, justera, förändra för att det sakta men säkert ska bli bättre. Olof var den som kanske den enda i panelen som inte gjorde jättevågen. Så jag tänkte att du ska svara på hans fråga nu. Han sa så här. Den är för vag, den nya filmpolitiken. Han tycker Norge är vore en bra förebild. Finansieringen är orolig för piracybekämpningen. Ja, då säger jag så här. Det här är inget nytt. Det här samtalet har vi ju hela tiden. Men, ja, men då är inte vi med. Nej, men jag skulle då vilja... det var ju flera olika saker där. Men... det är ju så att det är riksdagen som har antagit de mål vi nu har, precis som Conny sa. Olof är ju en av dem som har antagit den, som står bakom den politik vi har. Men riksdagen kom också med en rad tillkännagivande, som det heter, alltså förändrings... vad kan man kalla det? Önskemål som ska uppfyllas. Och några av dem var ju till exempel då piracyn och incitament, och det har vi lyssnat till och ska uppfylla och arbeta vidare med dem. Så till exempel så initierar vi en studie kring incitament i Sverige, och då för er då som kanske inte är van att tala just om termen produktionsincitament, det betyder alltså en modell för hur man på olika sätt kan stimulera till att produktioner, filmproduktioner, får bättre förutsättningar. Och då har vi ett rad exempel i andra länder att titta på, som nu då Tillväxtverket och Svenska Filminstitutet har gjort i en studie som vi har fått till oss, Damberg och jag, för tid sedan, som vi nu läser noggrant. Presenteras här idag också senare. Ja, precis. Och sen också kring piracy-frågan arbetar vi också med, för det är ju ett hot också mot industrin, som ju är en del av filmens värld, som ju också måste fungera. Olof, är du nöjd med ministerns svar? Nej, det ska ju aldrig vara. Det ingår liksom inte riktigt spelets regler. Jag är bekymrad på två sätt. Det ena är det teaterviskade som publiken hör, att man ska se till tjänargivaren som önskemål. Då tror jag nog man ska fundera på sin statsvetenskapskurs en gång till. Alltså, det är inte frågan om önskemål. Detta är en riksdagsmajoritet som uttrycker en annan uppfattning än vad den regeringen har. Så enkelt är det. Och det stämmer precis som kulturministern sa, att det finns ju ett antal saker. Vi var faktiskt helt eniga också över partigränsen om ett antal saker. Men det är till exempel piracy-frågan. Där har regeringen tagit initiativ. Det är bra. Det räcker inte. Man aviserade även grovt upphovsrättsbrott tidigare. Det borde införas. Det handlar om produktionsincitamenten. Gunilla sa att det är tack vare en ny regering. Jag skulle kunna säga att det är tack vare en riksdag faktiskt som det har kommit igång. Och det är också bra. Det är även del digitalisering av film och arvet. Men det riksdagen också var väldigt tydlig med, det var finansieringen av filmen. Att vi inte vill se att man bryter ut filmen från resten av kulturpolitiken. Att varför ska filmen ha 25% moms när alla annan kulturkonsumtion ska ha 6% moms? Där var riksdagen också tydlig, men där säger regeringen att det var kul, tack för önskemålet. Det handlar också om att få en bättre partsamverkan till stånd. Och där finns det också mer saker att göra. Så det finns ett antal frågor kvar här för kulturministern att arbeta med, och där det krävs betydligt mer. Nu ska vi se. Är det frågor från publiken i det här läget, så får ni resa er upp och vifta. Det finns två publikmikrofoner här. Så ni är helt enkelt helt nöjda med diskussionen? Nej. Nej. Vem ska säga någonting mer? Här har vi en person som vågar ta mikrofonen. Hej, Ylva. Hej. Jobbar på Stockholms Dramatiska Högskola.
Jag skulle vara väldigt glad om man kunde hålla samtalet borta ifrån partipolitisk pajkastning. Vi vet att det är valår, men vi är alla vuxna människor här. Vi har säkert välgrundade politiska åsikter med oss som inte kommer att ändras idag. För det här är den värld vi lever och verkar i. Så att jag menar, om vi kunde hålla oss till liksom det, till utvecklingen av våra branscher och så. Så att den partipolitiska detaljpajkastningen vore jätteskönt att slippa. Tack. Ja, alltså det är lite svårt då i en politikerdebatt att undvika de politiska perspektiven. Men det kommer finnas många debatter under dagen som ni kommer känna igen er mycket mer i. Där är en till fråga. Kan vi få en mikrofon? Ja, Susanne Lindblom, Dramatikerförbundet, alltså manusförfattarna. Jag vill bara säga att för oss så har den här nya filmpolitiken, och jag tror att det gäller också för Teaterförbundet och andra, varit en väldigt viktig liksom framgång faktiskt för en diskussion som vi har fört i många år. Det vill säga att den här filmpolitiken, det gamla filmavtalet, hade nått vägs ände och att det var otroligt viktigt att öppna upp för fler så att säga, intressenter att delta i en formande av en filmpolitik. Och jag tror att det är särskilt viktigt i en tid när man nu då, som Alice gör, betonar vikten av filmens roll i samhället. Då måste man ju också ha starka band med de som är kreatörer. För har man inte det, så har man ju liksom, då jobbar man ju liksom på skilda arenor. Och den här öppenheten och de här även branschråden som man kan naturligtvis se naturligtvis innebär ibland svåra diskussioner och mycket liksom olika perspektiv. De har också betytt väldigt mycket för kunskapen och erfarenhetsutbytet mellan alla de som sitter på olika positioner i den här, jag inte använda ordet bransch, då i den här filmpolitiska arenan. Och det tycker jag, alltså jag tycker det känns som att det för oss har det manusförfattarna inneburit en verklig nytändning och en kraft i att få delta i detta. Och själv sitter jag som ordförande i branschrådet för filmarv. Och jag tycker det är helt fantastiskt när jag är på de mötena att samla alla som är intresserade, som har möjlighet att påverka bevarandet av filmarv, som träffas och plötsligt diskuterar de här frågorna gemensamt när vi står inför de digitaliseringsutmaningar vi gör idag. Så det är vad jag vill säga. Tack, ingen fråga till just nu. No. Hej, jag har en mikrofon som fungerar. Jag heter Micke Flodström och är vd för Scenkonst Västernorrland. Och Västernorrland ligger ju som ni vet mitt i Sverige. Jag skulle vilja veta vad ni nationella politiker säger om fler regionala filmproduktionscentrum. Tycker ni vi behöver det? Ja, var ska vi börja? Det finns tre politiker. Vi kan börja med Gunilla som är socialdemokrat. Vi är fem politiker. Ja. Ja. Precis. Men vi pratade väl om... Nej, men vi har väl inte pekat ut att vi behöver fler center runt om i landet. Däremot så har vi ju några idag. Och det tror jag har haft väldigt stor betydelse för att vi har varit så framgångsrika i Sverige med svensk film. Och att också flera olika berättelser har fått berättas. Man får inte glömma det här att filmen är ju en jätteviktig konstform. Och har just möjligheten att faktiskt lyfta upp olika perspektiv, olika berättelser, men också för att finnas runt om i hela landet. Det är den ena delen. Men sen har vi också, precis som Conny har lyft fram, möjligheten, inte minst till arbetstillfällen runt om i hela landet. Så att vi har inte pekat ut att det ska vara fler, men det finns ju inget som säger att det inte kan bli det. Men jag tror att det som är viktigt är att se hur kan vi se till att skapa just den här kontakten emellan både det regionala, det nationella, men också få med kommunerna i att fortsätta att utveckla svensk film. Och där är ju politiken en viktig del i att faktiskt skapa förutsättningar. Precis som Alice sa, vi ska inte tala om vad det är man ska göra. Däremot så ska vi skapa de bästa förutsättningar och att vi gör det tillsammans. Olof. Ja, då får vi väl försöka vara lite överens i en fråga. Nej, men jag håller med. Jag tycker faktiskt att det finns inget som säger att vi ska ha x antal filmcentra. Men däremot måste de initiativen komma regionalt underifrån. Alltså lite som Conny var inne på här. Finns det inte ett starkt engagemang lokalt och regionalt så kommer det här ju aldrig fungera. Vi kan inte ha statliga filmcentrum liksom som staten ska underhålla, utan det måste bygga på ett starkt regionalt och lokalt engagemang.
Sen behöver vi underlätta för hela ekosystemet. Det vill säga att det finns ett bra samarbete och underlätta kanalerna både mellan och också mellan den statliga nivån och den regionala nivån. Och där ska det bli spännande att se vart man kommer fram och de diskussioner som nu förs. Så gärna fler filmcentrum, men det måste ju bygga på det starka engagemang som finns där vi har dem idag. Där finns en fråga. Hejsan, jag heter Pia-Marie Wärling. Jag är filmkonsulent i den här fantastiska regionen, Västsverige. Men jag är också ordförande i branschrådet för filmpedagogik. Och när vi pratar om filmpolitik så tycker jag ofta man saknar perspektivet barn och unga. Man pratar ofta om produkten, den vi ser. Distributionen och produktionen. Men jag tycker det är jätteviktigt att vi pratar om hur blir filmen angelägen för framtidens filmskapare och framtidens filmkonsumenter. Så jag skulle verkligen önska att man trycker in barn och unga på ett tydligare sätt i filmpolitiken och i branschfrågorna. Oj! Nej, Alice tror jag får börja faktiskt. Ja, alltså det finns ju och har sedan tidigare också funnits ett mål kring just med särskilt fokus på barn och unga. Men det är ju något som lyfts, och inte minst så lyfts det här när man åker runt i landet, talar med dem, i mitt tycke, för få skolor som arbetar med rörlig bild, kanske också genomgående de olika i skolans ämne. De säger just detta att om inte vi i Sverige med större kraft och målmedvetenhet investerar i barn och unga och rörlig bild, för att det är ju en sån stor del av deras hela liv idag, då kommer vi förlora möjligheten till vad detta faktiskt kan innebära för hela samhällets utveckling i stort, men också kulturen i sak. Så att det är någonting som jag vet att det pågår diskussioner också om, och ett intensivt arbete på Svenska Filminstitutet till exempel, men där vi behöver göra ännu mer. Marie-Louise. Nej, men det här är precis samma sak som med musikskolan, som ger de här strategiska satsningarna som vi har gjort under årtionden i Sverige, så är ju också den så kallade branschen stor i världen. Svensk musik. Samma sak är det med filmen, och därför måste vi förstå, som jag sa från början, att vi måste ha hela kedjan här. Det måste komma att stötta barnen, precis som det gäller utbildningen. Det ska gå från bredd, det ska gå till spets. Och det ser olika ut. Och film är ju kortfilm, långfilm, det är konstfilm, you name it, reklamfilm och så vidare. Och det är jättemycket olika människor som jobbar inom filmen, den rörliga bilden. Och det här måste vi uppmuntra, för annars får vi inget. Mm. Om man nu ska nämna det igen då, sameblod. Conny. Om vi använder begreppet rörlig bild så ser ju barn och unga på väldigt mycket rörliga bilder. Vi har ju utvecklat ett system, om vi kallar det lite enkelt då, skolbio, som ett erbjudande. Ett pedagogiskt material. Man förbereder, man ser, man efterarbete. Vi gjorde en kartläggning nyligen här. 47% har det minskat på 5 år. Det vill säga att här har vi ett verktyg, vi har en metod, vi har kvalitet, vi har möjligheter. Men de kommunala beslutsfattarna utnyttjar inte erbjudandet. Har det minskat 47%? Minskat med 47% på 5 år. I Västra Götaland. Och i Halland får vi lägga till dem. Det är den otroliga siffror. Och så här ser det tyvärr ut i landet. Och det är också så att Skapande skola är någonting som är positivt. Men det har ju också gjort det att besöken på våra kulturinstitutioner tenderar också att minska. Och det här har med, ännu en gång, de kommunala beslutsfattarna, det gäller bussar, transporter, kunna åka. Alltså allt detta hänger ihop. Jag ska bara nämna en sak till. Ska vi ha fler såna här centra? Ja, det tar inte vi ställning till. Men jag tror att man ska tänka igenom ordentligt. Man måste satsa. Film i Väst, som då vårt bolag, har ungefär 100 miljoner genom bidrag från oss för att kunna vara med och medfinansiera film. De är alltså medproducenter, inte huvudproducenter i det mesta. När vi pratar om det här med produktionsincitament så kanske vi kommer att pytsa in ytterligare pengar. Men det här handlar ju inte bara om produktionen och arbetsmarknaden. Det handlar ju också om konstnärerna. Nu när vi lyssnar på detta, vi måste ju få talangutvecklingen, manusförfattarna, alla kreatörer om vi kallar dem. Jag tror att de bor i storstäderna. Det hänger ihop, de här produktionsställena, och när vi tittar på kartläggningarna utav detta så är det ett antal kluster runt om i landet. Jag tror på väldigt mycket av det här med
alltså teatern, den traditionella talteatern, filmen, det vill säga skådespelarna, kompetensutveckling. Och där har vi byggt upp en egen då kulturakademitrappan här som nu också vi jobbar nationellt med för att just kunna behålla de här kreatörerna också. Så att det finns så otroligt många aspekter, men än en gång, vi kan vara med från kommunalt och regionalt håll på så många bitar för att forma det vi kallar en nationell filmpolitik. Mm. För den har så många ingångar. Tack så mycket. Här vi stannat den diskussionen här. Ni kommer komma tillbaka senare och jag vill ställa en fråga till publiken nu. Ta fram era lappar. Tror ni att den nya filmpolitiken som vi lever med är bra, värdefull, positiv för branschen? Håll upp en grön lapp. Om ni inte tror det eller är mycket tveksamma så håller ni upp en röd lapp. Måste jag nästan hjälpa att räkna här. Hoppas ingen begär votering. Men vad tycker du? Det ser ganska bra ut, va? Ja, det ser väldigt bra ut. Ja. Fast det ställer ju också ett väldigt, det blir ju också då ett väldigt, det som är det braiga med att det var så många gröna lappar, det är ju att vi, det betyder i alla fall för mig att vi behöver, att man också är beredd att dela det här ansvaret. För det kommer ju vara ett ansvar att verkligen säkerställa att det får den kraft det kan ha. Återigen, vi behöver föra många, många fler diskussioner och ha dagar som dessa där vi diskuterar filmpolitik och alla dess, dess hinder, det som står i vägen idag och det som kan bli ännu bättre. Så de får konkretisera sina löften också? Ja, precis. Ja. Bra, tack så mycket. Vi hinner inte riktigt fler frågor här. Kan du spara dig? Vi har massor av moment som handlar om ungefär samma saker. Vadå? Jag har en fråga. Vad handlar den om? Jens Lanestrand, biografcentralen och bio.se. Jo, en fråga till Alice. Gillar du 25% moms på biljetten eller 6%? Och till Olof, om ni vill ha sänkt moms, kan ni i alliansen hjälpa till då att hitta finansieringen för regeringen? Det kommer finnas en hel punkt om just detta lite längre fram, men eftersom Alice inte är med där så kan du bara säga något om det. Ja, då får jag börja med att det är, så här, det är ju riksdagen som har antagit budgeten. Så det är inte regeringen som gör det, utan det är Sveriges riksdag. Det är en majoritet i Sveriges riksdag. Jag ser inget egenvärde i att ha höga skatter eller höga momser. Däremot så ser jag ett stort värde i och känner ett stort ansvar för att skapa förutsättningar och finansiera den historiskt stora kulturbudget som vi har i vårt land idag. Två sekunder bara, då kan jag bara säga. Nej, för du får prata om detta lite senare. Halv sekund bara säga. Vi tittar i allianspartiernas budget här. Det var fullt finansierat till varje krona. Det är bara att titta på dem. Här har jag lovat att politikerna är så punktliga och alltid håller sig till talartider. Applåd för er allihop. Då ska ni få lämna plats för nästa panel och Alice ska åka hem och prata med finansministern. Det är regeringssammanträde på torsdag, då kan du visa film ju. Jag gör allt. Det gillar de säkert. Vi ska se nu, det är Anna Särner, vd för SFI, Charlotta Denvard, film- och dramasektionen vid film- och tv-producenterna, Susanne Jonsson, Filmpool Nord och Thomas Eskilsson. Strategi film i väst. Och frågan är nu hur makten och ansvaret egentligen har förändrats. Är det någonting som har förändrats? Vi hörde ju här att som Olof Lavesson antydde att det kanske inte är så stor förändring i själva verket. Vem har fått mer makt? Vem har fått mindre makt? Och vad kommer den nya maktfördelningen helt enkelt att betyda? Jag börjar med dig, Anna. Hej. Frågan är vad? Jag ställde en dubbelpipig fråga här. Det var dåligt. Vem har fått mer makt? Vi har fått mer makt. SFI. Svenska Filminstitutet har absolut fått mer makt. Mm. Vem har fått mindre makt? Det har parterna i filmavtalet fått. Du har 3 minuter på dig.
Tack för det. Jag tycker att det är otroligt intressant att vi sitter här och pratar med det här samtalet gemensamt och att samtalet redan har fått de olika perspektiven. Det handlar inte bara om utveckling och produktion av svensk film. Det handlar också om hur vi lär oss att läsa och förstå och skapa film, nämligen det filmpedagogiska arbetet. Och det handlar också om det historiska arvet vi har som vi nu ska säkerställa kommer ut i hela Sverige. Och vi har liksom redan kommit in på biograferna. Det här är ett gemensamt samtal och vi möter det hela tiden. Både i form av hur det här filmpedagogiska arbetet till exempel ska kunna genomföras där det är kommunerna som är ansvariga för skolan, filmregionerna som är ansvariga för talangutveckling och vi som är ansvariga för produktion av ny film till exempel. Och det här är en stor utmaning och jag, till skillnad från Staffan, tycker nog att beteckningen branschen är ganska relevant i det här sammanhanget. Det är klart att det är skillnad mellan bransch och politiska tjänstepersoner ute i landet. Men det finns ett filminstitut och det finns inte ett teaterinstitut. Och det bygger ju på att det är en väldigt liten värld. Och jag tror att det viktiga i den här nya filmpolitiken, även om den inte är helstatlig möjligen, utan den hela filmpolitiken som ska nå ut i alla kretsar, det är ju att vi börjar prata gemensamt. Och där är filmskapare, i min uppfattning, en bransch. Och i filmskapare så ingår det ju också hur når man en publik. Att vi har i Sverige två biografförbund, två distributörsförbund, två producentförbund, ett dramatikerförbund och ett teaterförbund, vi tackar för det, gör ju att alla pratar väldigt olika saker när vi behöver samla oss. Och jag tycker att den nya filmpolitiken har skapat de här förutsättningarna. Jag tror precis som Marie-Louise sa, vi ska ju se möjligheterna i det här. Det är klart att man kan hitta delar som är problem. Men grunden är att vi har fått fantastiska nya möjligheter. Låt oss ta tillvara på dem. Låt oss inte gå tillbaka till de här gamla positionerna. Vem fick sitta i filmavtalet och vem fick inte? Vem är dum och vem är snäll? Det är inte det vi pratar om. Vi pratar om en av de viktigaste kulturformerna därför att den når så många och alla vill uttrycka sig via film och rörlig bild. Jag är också väldigt glad för den här nya filmpolitiken, för nu känner sig alla delaktiga och inkluderade i hela bransch N. Charlotta. Ja, man tänker ju en del på frågan. Jag har gjort det efter jag fick bli inbjuden hit. Tack så mycket för det. Och tänker att makten är ju inte en och densamma. Det finns ju olika sorters makt i vår bransch. Och om vi börjar med den enkla makten över stödmedlen, så har Filminstitutet den. Kommer alltid att ha den, har alltid haft den och ska ha den. Makten över projekten, den ska filmarna ha. Den ska vi i branschen ha, producenter, manusförfattare, regissörer till att börja med. Initiativet för vad som ska göras ska alltid ligga hos oss. Vi har äganderätten över det vi gör. Det är jätteviktigt att inte blanda ihop de två nivåerna. Men det finns en tredje nivå och det är makten över direktiven till Filminstitutet. Och det är där det har skett en maktförskjutning. Och de direktiven sattes ju tidigare av filmavtalets parter och nu sätts de direktiven bara av staten, regeringen. Och det är ju den intressanta förskjutningen som har skett. Och där har ju också hänt någonting med maktbalansen. För att även om inte alla satt i filmavtalsförhandlingar så satt ju trots allt ganska många parter där som hade makt. Och vi har ju blivit av med den makten nu. Och de som tidigare satt utanför och kände sig maktlösa, jag vet inte om de egentligen har fått så värst mycket mer makt. Det var faktiskt en kollega till mig häromdagen som sa lite uppgivet att ja, det är i alla fall rättvisare nu, för nu har vi alla lika lite att säga till dem. Och det är möjligen bra för dialogen oss emellan utanför. Så ja, Anna, Filminstitutet har fått mycket större makt. Och jag är inte 100% säker på att det är bra. Och jag vill då
eftersom jag befinner mig här på Bästkusten. Bara berätta om min upplevelse av vad som hände i Sverige när regionerna kom. 1996 var det va, som film i väst, då västernfilm så dagens ljus. Och det hände någonting helt fantastiskt i Sverige. För det första så kom det mer pengar. Och det behöver vi alltid. Sen med pengarna kom en liten kravlapp. Kom gärna hit och spela in. Alltså fick vi fler miljöer. Vi såg Åmål, vi såg Luleå. Vi såg en massa nya platser. Men vad som också hände var att det blev en maktförskjutning i svensk film. Det hände någonting när fler makthavare kom upp och började röra runt i den här ganska stillastående soppan som var svensk film i slutet på 80-talet och det tidiga 90-talet. Och nu är vi precis i början av en ny era. Och det har varit lite vingligt det första året. Branschråden har varit otroligt intressanta diskussionsklubbar, mötesplatser för oss i branschen. Men om de riktigt, riktigt har fullgjort sin funktion som, jag vet inte vad, inte maktfaktor i alla fall, det återstår väl att se om det kan komma på plats. Charlotta, får jag fråga dig, är du orolig för en typ av konkurrens om den kreativa processen? Den där, man pratar ibland om oberoende filmproducenter. Man kan säga att det finns ingenting som är mer beroende än en oberoende filmproducent. Vi kan inte ta ett steg som vi själva har bestämt, utan vi är något så vansinnigt beroende av de stora finansiärerna i Sverige. Därför är det bra att de är flera, så att man inte bara har ett ställe och gå till. Och jag menar, alltså vi brukar, eller i 1974 års kulturpolitik så pratade man om kommersialismens skadeverkningar, men vi pratar aldrig om bidragsberoendets skadeverkningar. Och jag hör ju vad kulturministern säger och flera av politikerna och alltså om den konstnärliga processen och vikten av att konstnärerna står fria. Men det är förbannat svårt när du är så fruktansvärt beroende av ett fåtal maktfaktorer i ett litet land som Sverige. Thomas, vad vill du skjuta in? Ja, först så får jag ju hålla med Charlotta där om väldigt många saker. Jag har ju själv personligen varit med i hela den här resan egentligen innan Film i Väst såg dagens ljus. Jag började väl utreda den här frågan i slutet på 80-talet faktiskt. Och 1 januari 92 till och med startade vi och hette det pinsamma namnet Västernfilm. Det blev ju mer ordning på torpet sen när det bytte namn till Film i Väst. Men man kan ju säga så här att om man nu ska prata om det här med filmpolitik och filmpolitiskt ansvar och ansvar om och över filmen, så är det ju helt olika typer av frågeställningar. För där måste man ju säga att det filmpolitiska ansvaret är på flera olika nivåer. Det är nationellt, det är regionalt, det är förhoppningsvis också kommunalt, men det är också transnationellt. Det finns filmpolitik på många olika nivåer. Och de som arbetar i filmens värld, de är ju beroende av all den samlade filmpolitiken. Och om det är någonting som jag hoppas, för vi var en tillskyndare av att det skulle bli och är fortfarande en tillskyndare av på nationell nivå en helstatlig filmpolitik. Det är att den måste bli en förstärkt dialog mellan de här olika nivåerna. För det med den förstärkta dialogen kan vi dels tillsammans bli mycket bättre förutsättningsskapare. Men vi kan också få en mer röd tråd i filmpolitiken som jag tror skulle gagna filmen i alla dess olika dimensioner. Oavsett om vi pratar visningsled, barn och ungas möjligheter, om vi pratar produktion eller vad det än vi pratar om, så måste det finnas en förstärkt dialog mellan de här olika nivåerna. Den andra, som ju Charlotta var inne på väldigt mycket, handlar ju egentligen för makten över filmen. Den är ju någonting helt annat än filmpolitiken och den filmpolitiska makten. Det är som två olika saker.
Och på något sätt de som ska göra film, alltså producenter, regissörer, manusförfattare, de ska hantera väldigt många olika sorters makt. Och det är också på något sätt så att den andra makten, det styr ju andra saker. Distribution, lansering, visning, hur många dukar får man gå upp på, hur sker distributionen överhuvudtaget och sådana saker. Så det är ju många makter som på något sätt, och idealt sett så måste de som hanterar den olika typer av filmpolitik, oavsett om vi hanterar regional, nationell eller lokal eller transnationell, så måste vi ha en väldigt levande diskussion med alla olika makter för att vi verkligen ska få en riktigt bra samlad situation för filmen. Sen vill jag bara säga en sista sak, för jag tror också att man måste förstå att nu händer det saker. För jag tror väldigt ofta att det är så. För det finns en reproducerande faktor i all filmpolitik. Den har inte heller hur många redskap som helst som den kan arbeta med, om man ska vara helt ärlig. Samtidigt så uppstår det ju nu enormt starka nya maktcentra som ritar om kartan, åtminstone väldigt radikalt, till exempel i de stora filmländerna. Och det är ju plattformarna. De pratar inte vi så mycket om här. De betyder inte så mycket här. Alltså Netflix, Amazon, Google, Apple. Det finns snart hur många som helst plattformsaktörer. Och de har så mycket mer pengar än någon annan aktör vi någonsin har sett i den här världen. Vad kommer det att innebära för egentligen alla former av filmpolitik och för de som gör film på olika typer av nivåer? För man ska inte säga någonting annat än att plattformarna, de vill ha mycket makt. Tack! Susanne, Filmpolinord. Jag sitter och ler lite när Thomas pratar om digitala plattformar. Vi är så smärtsamt medvetna om på Film på Nord. Vi förhandlar just nu om en ganska stor internationell tv-serie med en sån digital stor plattform som huvudpart. Och vi vet att vi kan åka ut på vilken sekund som helst. För de har hur mycket råd som helst att lösa ut våran investering från Norrbotten. Bara som en parentes för att bekräfta det Thomas säger. Jag vill backa tillbaka till det som är undertexten till den här rubriken. Staten står som enda avsändare av filmpolitiken. Hörrni ni, det är väl för fasen ta mig 17 helt omöjligt. Tänk, vi har hållit på, alltså både Film i Väst och Film på Nord firar 25 år. Det är ett kvarts sekel. Vi har filmpolitik i pluralis i det här landet. Därför att Norrbotten har minsann sin egen, annars skulle vi ju inte ha någon plattform. Västra Götalandsregionen har sin egen filmpolitik, annars skulle inte de existera. Det är någon som bor i Stockholmsregionen som har formulerat frågeställningen. Och nej, den är inte formulerad i Göteborg, det kan jag lova. Och jag tänker inte dra något vidare liksom klassiskt detta centrum-periferi-friktionen, utan bara konstatera att längre än så här har vi inte kommit. Tyvärr. Så är det. Och definitionen av nationell filmpolitik måste ju vara den här röda tråden mellan de olika politiska nivåerna. Om man nu är liksom formell statsvetenskaplig synvinkel. Och där saknas det jättemycket. Alltså det är mera slump och tillfällighet idag om vi som är ganska kraftfulla regionala satsningar. Vi är en lillkusin jämfört med Västra Götaland, men i alla fall. Det är mer tillfälligheter om vi går åt samma håll och gör gemensam sak i några ärenden. Därför att vi har ingenting som binder oss samman idag. Och vad är då detta som ska binda oss samman? Ja, men det är ju klassiken, det är pengar. Och där står vi oss. Vi märker ju att vi står oss slätt jämfört med många andra europeiska länder där det hänger ihop på ett helt annat sätt. Och jag var glad att Olof Lavesson anförde Norge, för jag var en hel vecka i Tromsö alldeles nyss. Och det är helt uppenbart att de flåsar oss i nacken. Inte bara i Nordnorge utan hela Norge. Därför att de också har en förmåga att ta varann i hand och gå på bred front. Oavsett om man sitter i Oslo eller om man sitter uppe i Tromsö eller Finnmark.
Jag har två frågor här som reser sig väldigt tydligt. Jag har bevakat väldigt många olika politiska områden. Och de här orden förstärkt dialog respektive samverkan, de ligger på floskeltoppen. Det brukar inte så säkert hända någonting. Jag undrar alltid, var är planen? Vem ska faktiskt ringa vem? Hur bokar ni in mötena? Är det måndag med kommunen och tisdag med den? Alltså hur gör ni? Hur ska ni göra för att samverka? Ja, men det är ju pengar som ska till. Det är klart att vi kan ses och sitta och prata. Det är ju inte det, men alla har ju kalendern full. Och det gör vi ju när det är tillräckligt angeläget. Men det måste ju finnas en ekonomisk relation mellan den statliga och regionala nivån i filmpolitiken som binder ihop det här. Vilket vi har anfört i remisser och så vidare, ja. Olika filmpolitiska sammanhang. Men måste man inte samverka med de pengar man har? Ja, det är klart att vi kan. Det är klart att vi kan, och det gör vi ju. Men jag säger att det är mer tillfälligheter. Därför att den regionala agendan skiljer sig ju delvis från den statliga. Thomas? Jo, men man måste ju se det. På de allra flesta kultur- och konstområden så är ju, precis som Susanne är inne på, så är ju relationen pengar. Det finns en slags relation mellan en regional satsning som möts upp av en nationell satsning. Det finns inte på filmens område på det sättet. Och då menar jag i och för sig att jag tror att man kan få en mycket mera förstärkt dialog, och man kanske understundom kan få en samverkan. För om man, men det finns ett slags dilemma, och det är ju på något sätt, det kan låta som en paradox, men det är ju helt solklart. Filminstitutet, Svenska Filminstitutet, har primärt ett nationellt ansvar. Man har ett ansvar för filmen förvisso, men man har ett nationellt ansvar när vi bara pratar om filmproduktion. Som regioner är vi ju inga nationalstater. Vi behöver inte ens vara solidariska med nationalstaten. Vi kan faktiskt agera på ett helt annat sätt. En av de viktigaste drivkrafterna, och det är inte ett svenskt film, en av de viktigaste drivkrafterna i hela Europa för att det görs så mycket samproduktion mellan länder, för att, att vi har så stor spridning mellan varandra som vi trots allt har av olika filmiska verk, även de som är ganska små. Det beror ju på att regionerna har varit de primära aktörerna när det gäller att se till att göra internationella samproduktioner. För vi kan göra dem. Vi har inga sådana, vi behöver inte göra samma prioriteringar. Men vill man värna den svenska filmen, så blir det naturligtvis så här att det primära ansvaret för att se till att dialogen förs mellan nationell och regional nivå, det är definitivt Filminstitutets ansvar. För de ska ju värna den svenska filmen. De ska ju, tycker jag, se till att de har en jättebra dialog med oss om allt från prioriteringar till alla möjliga saker, så att vi får en så stark svensk film som möjligt. Så skulle jag tänka om jag var nationell aktör. Anna Sarner. Jag tycker att det finns olika komplexiteter i det här. Jag tycker dels att det handlar om att alla har ett ansvar att föra dialoger. Och jag tycker det ansvaret måste alla ta, givet att det är samma filmer, men med olika intressen. Det är ju så att regionerna konkurrerar ju också med varandra. Och det Charlotta var inne på, att man är så bidragsberoende, det skulle ju vara fantastiskt om man hade fler dörrar att knacka på. Nu finns Filmen Väst som en jättestor region som har 100 miljoner, och så jämför man med Filmpool Nord som inte har lika mycket pengar, men är naturligtvis en viktig aktör. Men där skulle man ju önska att Susanne hade en lika stor plånbok, och Ralf Ivarsson hade en lika stor plånbok, och Annette Mattsson hade en lika stor plånbok. För då hade man ju på riktigt kunna använda alla möjligheter. Nu blir det ju väldigt stort beroendeställning, dels till oss. Och då vill Thomas att vi ska samverka. Och sen har du ett intresse, du vill ha produktionerna till dig. Och då handlar det om arbetstillfällen, och det handlar om att man ska mäta räckvidd. Vi har ett uppdrag som kanske inte landar exakt en liten snutt hos Finpol Nord och en liten snutt här och var. Utan jag tror nog att vi måste nog se att vi är jämbördiga parter. Det är inte så att Svenska Filminstitutet är den enda maktfaktorn. Utan vi är jämbördiga parter. Vi har ett lika stort ansvar. Vi har ett ansvar med direktiv
för våra pengar och ni har era ansvar med direktiv för era pengar. Och det är bara när vi alla tar vårt ansvar hela vägen ut som vi på riktigt kan få mångfalden i Sverige. Den amerikanska utrikesministern Henry Kissinger sa en gång: "Who do I call when I call Europe?" Den frågan har fortfarande inte riktigt fått sitt svar. En kort kommentar bara apropå konkurrenssituationen. Film på Nord konkurrerar inte med Film i Väst. Vi är klok nog att se dem som kollegor. Ja, men jag... Charlotta. Jag kan inte låta bli att sitta och känna mig som den lilla då, väldigt beroende producenten här mellan alla dessa jättar med väldigt mycket pengar. För ur ett producentperspektiv så är det otroligt viktigt att de med pengar samarbetar och samverkar och fungerar ihop. För annars så blir vårt jobb ännu svårare än vad det redan är. Om det finns olika typer av direktiv, om det finns motstridiga krav, om det här inte fungerar, så kommer vi i kläm. Och det betyder att svensk film kommer i kläm och resultatet av våra ansträngningar blir inte så bra som det kunde bli. Sen skulle jag vilja tillföra ytterligare en faktor här, och det är ju den privata sidan. Därför att svensk film är ju inte bara en angelägenhet för det offentliga, utan inte minst en angelägenhet för det privata. Och pengar och storleken på pengapåsen är självklart också ett uttryck för vem som har makt. Och det är intressant att titta på siffror, alltid spännande. Och om man tittar på svensk film över tid och den totala produktionsbudgeten av svensk film under åren, så kommer ungefär 35% ifrån Filminstitutet. Och nästan 50% kommer från privata källor. Alltså organisationer, företag som satsar i film och som behöver ha pengarna tillbaka. Och om inte hela det här ekosystemet fungerar, alltså distributörer, biografer, olika typer av vårdtjänster, offentliga anslagsgivare, om inte det fungerar så kan inte vi fungera heller. Ska jag se om det är några innan, jag vet att Thomas vill säga någonting, men medan du långsamt lyfter mikrofonen mot munnen så kan jag höra här bara om det är någon som vill komma in. Och det finns det, där. Ska få en mikrofon. Ska jag göra en replik? Nej, du ska hålla den så här långsamt medan publiken ställer en fråga. Sen får du ställa din fråga. Hej, Annette Mattsson heter jag och är vd på Filmregion Stockholm-Mälardalen. Vem har det politiska ansvaret? Jag måste få kommentera flera delar i det här. Filmregion Stockholm-Mälardalen har inte fått frågan att sitta på scen. Synd. Om man säger att vi som regioner är viktiga, så är det också att vi hade inte mycket pengar. Men nu är vi småkusin tillsammans med Susanne och Film på Nord och Film i Skåne och har vuxit med 62 miljoner på 3 år in i film. Väldigt stolta om Malia för det. Då tycker jag, när man pratar om att om man inte har pengar, då kanske man inte kan vara en del. Men tänk också att om vi inte är tillsammans så växer ju inte pengarna. Jag tycker det här var helt fantastiskt att få höra. Om vi alla regioner hade 100 miljoner om året, då tror jag vi skulle gå ännu bättre i ett filmperspektiv. Nästa jag tycker är viktigt att nämna i det här, att Filmregion Stockholm-Mälardalen har haft och har fortfarande en ambition att investera både med offentliga och privata pengar. Så vi jobbar också med näringslivet. Vi menar, i en huvudstadsregion är det inte fel att vi både kan promota privat och offentligt kapital. Det är något som mina regionala konkollegor, som jag vill kalla oss, för vi konkurrerar ibland och vi samspelar, också har nyttan av. Och då blir vi ett starkare Filmsverige. Det var från Stockholm-Mälardalen. Så har du konkollegor? Yes. Fint yes. Ord. Jag tycker det. Väldigt fint. För vi är både och. Det var någon annan fråga. Jo, här också, längst ut. Tack, Helene Granqvist, producent och då representant för WIFT. Och jag tänker på det beroendet som du pratade om, Charlotte. Jag vill ge en kommentar till det. För visst är vi ett beroende, vi kan spelets regler. Och det är ju på gott och ont. Men när man är beroende som producent, då är det ju också viktigt hur makten hanteras. Så jag tänker, vi har inte pratat så mycket om det, vi har inte pratat så mycket om kreatörerna. Så att
Jag tänker en av de fördelar, både Anna, Thomas och Susanne representerar ju offentliga medel. Så även om de sitter på mycket makt så är det egentligen våra pengar, vi ska komma ihåg det. Så att det är ju en makt som de har fått ett förtroende att förvalta. Och där tänker jag att de spelregler, hur man hanterar den makten, tycker jag att jag ser någonting som Filminstitutet har infört de senaste åren. Man har ökat transparens, man räknar, man ifrågasätter på vilka grunder man tar sina beslut och man har en rotation. Och när vi hade vårt filmkonvent så morrade jag om denna frågan och fick då svaret från Susanne att Film på Nord föregår med gott exempel. Ni roterar era konsulenter, ni är transparenta på vem som får vad. Men min fråga är till Thomas. För min upplevelse är att ni sitter forever på samma stol med jävligt mycket pengar. Ni är inte transparenta. Men jag har ju ett bra exempel, Helene, på att man inte gör det. För jag sitter ju inte på något sätt i en position så jag fattar om okay. Ett enda öre av våra produktionsmedel. Vi säger så här, ni har väldigt lite rotation och ni har väldigt lite transparens och ni talar väldigt lite om representation. Så jag skulle ställa frågan, för mig är det att hantera makt. Om du hur tänker du den frågan? Men Helene, så här är det. Om du hade läst de mycket detaljerade, helt offentliga verksamhetsberättelser och det vi skickar in till regionen, så rapporterar vi hur många aspekter som helst, inte minst representativitet. Du kan följa oss från 1998. Samma personer sitter. Nej, samma personer sitter överhuvudtaget inte kvar i beslutande positioner, Helene. Så det är en felaktig uppgift. Min fråga är fel. Nu får ni inte prata i munnen på varandra på det här viset. Nu tar jag till min finskånska när jag är riktigt på... Jag ska lägga till där apropå Helens fråga, för att jag tror att man ska komma ihåg att vi ska ju återrapportera visavi den offentliga finansiering vi har i Norrbotten. Det vill säga i förlängningen är norrbottniska skattebetalare de jag ska återrapportera till, inte nationellt eller så, utan det är våra uppdragsgivare. Får jag ställa frågan på ett annat sätt? Ser ni en skillnad på ert sätt att hantera makten i förhållande till Filminstitutet? Ja eller nej? Det finns en distinkt skillnad och den vet jag inte hur vi ska prata. Den distinkta skillnaden är att vi lyder under olika lagrum. Vi lyder ju under kommunallagen, vilket innebär att vi till exempel inte kan vara en stödgivare, utan vi måste investera våra medel. Det är naturligtvis så att då blir regionerna och regionala filmverksamheter på produktionsområdet en affärsdrivande aktör. Det är en väldigt stor skillnad jämfört med Svenska Filminstitutet. Det är ju inte någonting som man kan säga att man nödvändigtvis önskar sig som regional aktör. Men det är det som är faktum. Och nu är ju detta lagprövat kors och tvärs på flera olika ställen i Sverige. Så det är definitivt så det dessutom är. Det går inte att tolka svensk kommunallag. Det gör en skillnad. Däremot så kan jag inte se att det finns någon, alltså i Film i Väst tillämpar ju kollektivt beslutsfattande. Det är också väldigt välkänt vilka personer som ingår i det kollektiva beslutsfattandet. Ja, det skiljer sig mot att arbeta med konsulenter. Ja, det gör det. Det är ett annat sätt att fatta beslut. Men jag skulle nog vilja påstå att det är inte ett dugg sämre sätt att fatta beslut. Och det är inte mindre transparent och det är definitivt inte mindre dialog med de som har projekt och den beslutsfattande aktören. Och det tror jag Charlotta till och med kan stryka under att det är en korrekt beskrivning. Man ska komma ihåg att det är ofta så här att det är svårt att hänga med vilka beslut som finns och det kräver att man läser och att man letar. Det händer i riksdagen kan jag tala om att en riksdagsledamot lägger en motion som redan har bifallits. Hennes eller hans egen motion har redan bifalls året innan. Han hade liksom glömt det eller inte upptäckt det. Så kan det också bli. Vi har dig där. Ja, hej, förlåt. Jag är här igen. Pia-Marie Wärling, filmkonsulent i Västra Götalandsregionen. Jo, jag tänkte bara med inflytande och makt. Branschråden infördes ju när den helstatliga filmpolitiken infördes för ett år sedan. Och jag är lite försiktigt orolig faktiskt för branschråden. Att vi sitter som gisslan för någonting och inte får något rejält inflytande eller någon reell dialog. Så visst, Anna, man ska inte liksom ta ut det dåliga förskott, men jag känner att det är väldigt, väldigt otydligt med vad vi faktiskt kan bidra med och vilken typ av dialog vi faktiskt kan ha. Och vi hörde också, jag tror det var Olof som sa det förut, att flera har hoppat av från branschråden för man upplever inte att det ger någonting. Så att, lite försiktigt orolig.
Anna? Bara en kommentar. Det är mig vetligen ingen som har hoppat av. Det var några som inte hoppade på. Och det var biografägarna som, och filmuthyrarna som inte var nöjda över filmavtalets uppsägning och därmed inte ville känna sig som gisslan just. Förlåt? Filmuthyrarna är med, förlåt. TV4 var det som inte heller hoppade på. I övrigt så är det ingen som har hoppat av utan fler som vill hoppa på. Och branschråden, det är ju en väldigt ny konstruktion. Och det är väl liksom en viktig sak att säga här tycker jag. Vi håller på att se över dem nu. Det finns ju väldigt få branscher som har ett bestämmande inflytande över statliga medel som de själva söker pengar för. Och det skulle vara helt olämpligt menar jag, och det är också väldigt tydligt i propositionen att branschrådens syfte är att branschaktörer ska ha möjlighet att utöva insyn och kunna påverka men inte bestämma. Och det är ju en sak att bli lyssnad på, en annan sak att få sin vilja igenom. Den här branschen har väldigt många olika intressen, väldigt många olika ingångar. Och det viktigaste med branschråden tycker jag, det är just det som du också säger. Det har varit intressanta samtal i filmarvsrådet, så är det för första gången till exempel myndighetsaktörer. Allt ifrån Digisam till KB till Riksarkivet som sitter runt ett och samma bord. Det är en helt fantastisk ny möjlighet. Det hade vi kunnat införa tidigare, men det hade vi inte gjort. Vi har ju löpande dialoger egentligen med alla. Men jag tror att förväntan på vad branschråden ska kunna och rimligen få utöva påverkan på blev jättehöga. Och det har vi att förhålla oss till och det har branschråden att förhålla oss till. Nu gör vi en utvärdering efter det första året som är lite vinglig och alla undrar vad ska vi egentligen göra och så. Så låt oss ta det ett steg vidare. Jag ser fortfarande den här samlingen runt ett och samma bord som någonting som kan verkligen betyda att vi kan börja stärka filmen från alla håll. Men det bygger ju absolut på vad var och en gör med sin plats. Susanne? En kommentar apropå branschråden ur ett norrbottniskt perspektiv. Jag är ersättare för Thomas, fick hoppa in i början på december tror jag det var. Det kostar mig ungefär 5000 kronor och en hel arbetsdag för att åka på ett branschråd där väldigt motstridiga intressen samlas runt ett bord och förmågan att liksom enas om minsta gemensamma nämnare är ganska liten. Detta sagt bara apropå engagemang. Det är inte så att vi kan ta tunnelbanan eller en taxi till filmhuset i Gärdet. Och jag tror att det där är någonting man behöver göra någonting åt om man ska ha en reell legitimitet och engagemang i det här. Du blir sist här. Mm. Okej, okay, ja. Men då vill jag bara säga att en viktig fråga tycker jag som vi har berört är ju hur man utövar makt när man har den. Och den är såklart jätteviktig för just den här personen som vi då säger kan också få vara representerad Dramatikerförbundet och Teaterförbundet. Alltså vi som är beroende då, att det är otroligt viktigt att vi vet och känner att de vi ska samarbeta och söka pengar ifrån fungerar. Och att den dialogen fungerar, att de gemensamt inte motarbetar varandra. Och att i synnerhet Filminstitutet, som är den som har det största och kanske det på sätt och vis luddigaste uppdraget. Alla andra har liksom regionala perspektiv och de har en ruta som saker ska visas i och det finns en bioduk och så vidare. Men Filminstitutet som har det större, mera allmänt politiska uppdraget. Att vi känner att Filminstitutet hanterar det uppdraget med ett sorts syfte att stärka oss som verkar utanför huset. Det finns ett fint engelskt ord som heter empowerment. Det finns ingen riktigt bra svensk motsvarighet till det. Men hur kan Filminstitutet agera för att minska sin egen makt och öka vår makt över det som vi faktiskt gör? Jag tänkte fråga de av er här inne som är kreatörer, regissörer, något liknande.
om ni tror att ni med den nya modellen faktiskt får mer inflytande och lättare att jobba. Jag vet inte hur många av det är som är, känner er som branschen eller skaparna, kreatörerna. Men ni kan väl då hålla upp era lappar. Frågan var, kommer ni få som kreatörer mer inflytande? Röd lapp. Mindre. Ni vet inte helt enkelt. Ni hoppas, men ni vet inte. Kommer en mikrofon här så allting kommer in på livestreamen till och med. Jag vill bara säga då att jag har lärt mig mycket. Jag sitter då i rådet för spridning och visning och är en manusförfattare och en del kanske tycker att det är jättekonstigt. Men jag har lärt mig väldigt mycket just i egenskap av manusförfattare. Hur svårt det är för distributören, hur svårt det är för Folkets hus och parker. Nej, men där har jag lärt mig att lyssna. Sen har jag kurrat lite med Stefan Klockby. Jag, för min och vår del, vi som skriver film och gör film, har det här varit väldigt givande. Bara att lyssna. Det finns massa krångel och kurr i detta. Men vi måste ju börja någonstans. Så att nu är jag här. Det var vi inte förut. Tack. Nu ska vi gå över till nästa punkt och medan den panelen som består av Mikael Fallenius, Gunilla Karlsson och Olof Larsson kommer upp på scenen så ska vi andra göra en liten jumpa. Det här är någonting som jag alltid gör på konferenser när man har fått sitta för länge. Det går till så här. Man reser sig upp. Det här är övningar jag har fått från Friskis och Svettis att göra på konferenser. Ni börjar med den så kallade slappen. Då gör ni så här. Ni börjar slå på er så här. Upp och ner så här. Armarna så. Armarna. Åh. Sen vänder ni mot varann. Klapp, slå varann på ryggen. Så där. Så ja. Jättebra. Nu kan ni sätta er ner igen. Så ska vi göra en övning som kallas The Evergreen, därför att om man gör den här en gång om dagen i hela sitt liv så dör man inte i stort sett. Ni tar helt enkelt, skjuter in en fot under stolen lite grann eller sätter den i golvet och sen reser ner och lyfter upp det andra benet. Sen sätter ni ner igen, byter ben. Och står en stund på det andra benet. Det här är väldigt, väldigt nyttigt. Sen, ni kan fortfarande stå. Så sjunker ni ihop så här. Tänk på något riktigt hemskt refuseringsbrev. Eller krångliga producenter eller något. Sen tänker ni att ni har någonting i huvudet som lyfter er uppåt. Eller i nacken kanske. Lyfter er långsamt upp. Rullar ut ryggen. Och nu är ni redo för världen. Grattis! Min panel. Upp och hoppa. Den här punkten som vi ska ha nu, det handlar om hur och var man egentligen ska göra film, och det finns två olika perspektiv här. Det ena är det kulturpolitiska perspektivet och det andra är det näringspolitiska perspektivet. För politiken är det här två ganska olika områden. Nu ska Claes Rabe, som kommer från Tillväxtverket, alltså en typisk myndighet som hör under näringsdepartementet, beskriva hur han tycker att man kan göra för att få in, för att stärka den svenska filmen som näring också. Var är du, Claes? Här. Där, välkommen upp. Tack. Yes.
Tack så jättemycket för inbjudan hit. Jag, precis som du sa Cecilia, så är Tillväxtverket där jag jobbar en myndighet under Näringsdepartementet med uppgift att skapa bättre förutsättningar för svenska företag. Stärka svenska företags konkurrenskraft med målet att uppnå hållbar tillväxt i hela landet, hållbar i betydelsen att den ska vara långsiktig, men också vid sidan av ekonomisk tillväxt även inbegripa social tillväxt, miljömässig tillväxt och i det här fallet såklart också en kulturell tillväxt. Så det är spännande frågor att jobba allihopa med. Så vi var väldigt glada när vi fick regeringsuppdraget att göra den här rapporten om produktionsincitament. Jag vill understryka att det är Tillväxtverket och Svenska Filminstitutet som har gjort rapporten ihop. Vilket har varit väldigt bra för att det har behövts komma in flera perspektiv, flera kunskaper i arbetet för att fånga komplexiteten och behoven på ett bra sätt. Min roll har varit att vara projektledare och kanske huvudförfattare också. Och jag ska nu ge er en liten läsanvisning till den här rapporten. Den är inlämnad till regeringen och tror jag kommer komma ut i någon form av remissförfarande till fler att läsa och tycka om. Så den mån ni inte har läst den redan så kommer här nu en liten presentation av vad innehållet är. Det är en rapport som börjar såklart med en analysdel och när vi tittar på vad det är vi ska analysera så börjar vi i rapporten att beskriva frågeställningarna lite grann. Jag tror jag flyttar mig lite grann. Vi tänker att rapportens målgrupp inte kanske framförallt är er som är i det här rummet, för att vi tror att ni redan ganska bra koll på hur filmproduktion fungerar och marknaden är och så. Men det finns många andra som skulle kanske behöva läsa den här rapporten och förstå lite av de här som Conny Brännberg sa, vad rörde mig? Till dem riktar sig den här rapporten. Så vi förklarar att filminspelning är ett ganska brett begrepp. Många som hör det tror nog att det är smalare än det är. Men i vår analys utgår vi från att det är både, alltså det spelar ingen roll vilket visningsfönster man gör, utan tv-produktion är också en filminspelning. Eller andra plattformar också nu för tiden. Det är någonting som rymmer både förproduktion fram till och med efterproduktion. Det är en process där det ingår både analoga och digitala moment. Så det är en grej vi försöker förklara ordentligt. Vi försöker också förklara att det är en ganska stor involvering av olika yrkesområden, olika företag när man gör en film. Ur ett näringspolitiskt perspektiv så är film- och tv-branschen i princip bara produktionsbolagen och distributionsbolagen. Alla andra som möjligtvis ni skulle påstå tillhör branschen gör inte det näringspolitiskt, utan då kallar man de övriga kulturella och kreativa företag eller kreativa näringar, det vill säga manusförfattare, kostymörer, scenografer och så vidare som har kanske egenföretag eller finns i småföretag runt omkring som absolut blir inkopplade i en filmproduktion. Men som får sin försörjning tack vare att det sker en filminspelning. Och här ser vi att det finns en väldigt kraftig påverkan. Det är svårt att beräkna det här, men vi kommer fram till att ungefär 7 gånger, alltså för varje krona en filminspelning kostar, så att säga, eller vad som läggs i en produktionsbudget, så ökar värdet av övriga kulturella och kreativa näringar 7 gånger visar vi BNP. Det är ganska högt bidrag till näringen runt omkring. Sen såklart besöksnäringen runt omkring en lokalisering ökar också i betydelsen resor, mat, boende för alla personer som är involverade i produktionen. Ur en regional perspektiv har vi varit inne på än så länge kanske mest ur en kulturpolitisk dimension, men ur en näringspolitisk regional perspektiv så är film jätteviktigt också, dels just för sysselsättningen. Alltså filmproduktionen kräver tjänsteleveranser, material, personal. Både till själva den konstnärliga produktionen men till allting runt omkring också när den sker. På kort sikt, på lång sikt, så uppstår ju en massa regionala spridningseffekter, särskilt i form av filmturism.
som kan vara väl värt att ta vara på. Och det här kan man jobba mer eller mindre strategiskt med. Vissa regioner, vissa kommuner har väldigt strategisk tanke kring det. Men oavsett om man planerar för det eller inte så uppstår de här effekterna ändå. Därför att det finns de som är ofta passionerat intresserade reser ändå gärna till. Där det har funnits en spännande berättelse eller skett något särskilt intressant. Så de här effekterna händer redan nu. Det här vet ni redan om också, men det slår vi väldigt tydligt fast i rapporten att man måste förstå att den här marknaden är internationell. Vi pratar nu om ansvaret i Sverige, regionalt, nationellt för politiken, men marknaden för att göra en film är internationell, mer eller mindre. När det gäller finansiering, när det gäller konstnärliga samarbeten och så vidare. Och det gör också att vi måste, när vi analyserar konkurrenssituationen ur ett näringspolitiskt perspektiv, titta på frågorna ur ett internationellt perspektiv. Så därför har vi beställt en marknadspreferensanalys som en del av den här rapporten, där vi just har bett internationella producenter, internationella filmkonsulenter att bedöma hur ligger Sverige till i en internationell jämförelse. Och så kan vi se på Sverige utifrån, kan vi få någon slags värdemätning på hur det ligger till för Sverige. Och då har vi hittat på en skala från 0 till 100, där ett antal länder som vi tycker vi konkurrerar med i närområdet, europeiska länder, har placerats ut. Och den här tabellen, den visar, nu ser inte ni så jättebra, men det står ease of production högst upp där. Och det är alltså hur lätt det är att göra en film i ett visst land. I betydelsen, finns det duktiga filmare, finns det kompetent personal, finns det bra talanger att jobba med där? Kan folk prata engelska? Är det lätt att få tillstånd? Den typen av parametrar. Och här ligger Sverige ganska bra. Vi ligger där på, vad blir det, femte plats. Och det är en ganska spridd, en ganska pressad skala. Här ligger Litauen på 65 av 100 och UK högst upp där på 86. Men i mitten där Sverige ligger, där ligger flera stycken runt 72-73 av 100. Så det liksom tyder på en väldigt jämn konkurrenskraft när det gäller de frågorna. Där presterar vi helt enkelt ganska bra. Tittar vi då däremot på den andra skalan som heter economic attractiveness, alltså hur dyrt eller billigt eller förmånligt är det att spela in i ett visst land, då ligger Sverige i botten. Och det här är också skalan 0-100, Sverige ligger på 26, medan Frankrike som ligger högst upp ligger på 78, vilket betyder att det är alltså 50 enheter på skalan mellan Sverige och Frankrike, så det är en väldigt ojämn konkurrenskraft istället där. Vi belägger också i rapporten att det är ekonomin som styr. Det är det viktigaste. De andra delarna är såklart viktiga också i konstnärliga val och så vidare. Men oftast och mest otvivelaktigt så är ekonomin det som avgör valen allra mest. Och det här gäller ju inte bara för inkommande film till Sverige, utan det gäller ju också svenska filmer som allt oftare förlägger sin produktion utanför Sverige. För det är helt enkelt är så man kan få ihop budgeten. Det här har lett till att tillväxten för film- och tv-branschen i betydelsen produktionsbolag, distributionsbolag, har börjat hacka. Den lila stapeln här, det är inte en stapel utan en kurva. Den lila kurvan är film- och tv-branschen från 2007 till 2015. Jämfört då med bland annat näringslivsutvecklingen i Sverige i stort. Till vänster här så ser vi antal anställda och till höger så är det förädlingsvärdet av branschens produktion. Och ni ser att det har legat ganska still och hackar och sådär. Och då när vi gör en analys av det här så kommer vi fram till att det finns en snedvriden konkurrens. Helt uppenbart, det är dyrare att göra film här. Och det gör att både svenska aktörer men också Sverige som land och Sveriges regioner missgynnas. Och det uppstår en rad effekter som är en spegling eller en motsats till det som jag sa inledningsvis. Det vill säga, det finns en risk för utslagning av företag. I och med att det går dåligt, kurvan pekar neråt, så kommer till slut aktörer att slås ut för konkurrensen blir för hård. Det kommer sannolikt uppstå en negativ spiral, färre inspelningar i Sverige, vilket kommer leda till ytterligare kompetenstapp.
Det kommer därmed också bli en lägre efterfrågan på andra kulturella och kreativa tjänster. Och de här regionala effekterna, de positiva effekterna, kommer att utebli. Och inte minst så kommer exporten minska, Sverigebilden kommer försämras över tid. Vilket alla de här ganska tunga grejer ur näringspolitiskt perspektiv. Och vi gör bedömningen här att alltså värdeförlusten för att stanna kvar i dagens situation och inte göra någonting visavi den internationella marknaden kommer bli en större kostnad för Sverige än att införa ett produktionsincitament. Så vårt förslag baserat på analysen, det är ju då helt enkelt att införa ett produktionsincitament. Det är liksom huvudförslaget för att filmbranschens aktörer ska kunna konkurrera på lika villkor på samma marknad, det vill säga på den internationella marknaden, som ju är byggd nu utifrån att de flesta andra länder har skaffat sig produktionsincitament. Så när vi har gjort förslaget har vi gjort en bedömning dels ur företagens perspektiv och dels ur företagens och regionernas perspektiv och dels ur statens perspektiv. Nu börjar jag prata om företagens och regionernas perspektiv här. Det här är liksom en målskrivning, den första där, att det är väldigt viktigt att de som ska ta del av ett incitament på något sätt upplever att det är förutsägbart, att det är ett effektivt system, att det är lätt att förstå, för annars kommer det inte funka. Krångliga regler blir inte bra och det kommer inte gynna konkurrenskraften. Det måste vara transparent och enkelt. Det betyder att produktionsrabatt som modell är bättre än skattekredit och skatteavdrag som hade kunnat vara ett alternativ. För att produktionsrabatt är enklare att förstå, det är det de flesta använder. Det enskilda företaget som ska söka om det här behöver inte liksom hålla på och särredovisa någonting. Utan det bästa sättet, tror vi. Vi tänker att det är öppet att söka för både svensk och inkommande produktion. Vi tänker att det omfattar alla bokförda kostnader som sker i Sverige längs hela produktionskedjan då, från för till efter produktion. Genreoberoende minus reklamfilm. Och att inte villkora visningsfönster, det vill säga det spelar ingen roll vad man planerar och visar det någonstans, utan det är en filminspelning oavsett. När vi tittar på samma sak då ur offentlig finansiellt perspektiv och statligt perspektiv, då är ju klart det viktigt att säkerställa att de här samhällsekonomiska effekterna vi vill uppnå verkligen sker. Alltså ska staten lägga en subvention så måste ju staten liksom få tillbaka det man vill att ska ske, så att säga. Det måste vi kunna räkna med att det verkligen händer. Vi tror det kommer hända, men vi vill tillföra vissa grejer för att det absolut ska ske. Så därför så villkorar vi förslaget att inkommande produktioner behöver ha ett samarbetsavtal med ett svenskt produktionsbolag. För att därigenom hitta ut till svenska kreatörer, svenska leverantörer och så vidare. För att fler internationella filminspelningar så att säga, på det sättet ska bidra till en höjning av kompetens och efterfrågan hos svenska företag. Vi sätter villkor på en viss minimibudget enligt den finska modellen som är 25 miljoner för alla genrer utom för dokumentär som har drygt 3 miljoner. Och skälet till, eller vår motivering till att ha en minimibudget är för att vi vill gynna framförallt internationella lite större produktioner. Vi vill att det ska ske fler svenska produktioner eller bättre möjligheter för svenska produktioner också. Men för att få fler filminspelningar totalt sett, alltså att öka volymen, vilket regeringen ganska tydligt har sagt att man vill ska ske, alltså mer film till fler, då måste vi gå internationellt, för Sverige är ett relativt litet land. Och eftersom de flesta internationella aktörer har större budgetar än vad svenska projekt normalt har, så tror vi att vi behöver ha det här minimibudgettanken med. Vi föreslår att det ska vara 300 miljoner per år för att få effekt. Det är betydligt mer än i till exempel Finland och Norge. Och det är med flit, för vi har sett i Finland och Norge att deras rabatter, deras liksom pott tog slut ganska fort när de har infört sina system. Och vi tror att det skulle vara bättre att börja lite högre här. Vi tycker också då att det är jätteviktigt att staten försöker validera, följa upp att de här effekterna som vi hoppas ska se verkligen sker. Så det är huvudförslaget. Det som inte står här, vad som inte är med någonstans, det finns inga villkor om någon
något kulturellt betonat villkor. Vissa andra länder som har incitament eller rabatter har som villkor eller krav att det ska berätta kanske delandets berättelser eller vara på ett visst sätt och så vidare. Vi har valt att inte ha med sådana villkor aktivt därför att vi helt enkelt tror att konkurrenskraften för Sverige blir bättre ju mer kreatörerna så att säga får stå för den kvalitativa utvecklingen. Så vi tror det skulle bli liksom, vad säger man, att det skulle uppstå motsatt effekt om vi skulle haft ett sådant villkor. Så det har vi tagit bort. Den här finns att ladda ner på Tillväxtverkets hemsida om någon vill läsa mer. Tack. Tack så mycket, Claes. Jag kan ställa en möjligen lite enkel fråga här, men vad exakt är det som rabatteras? Ja, det är alltså själva produktionskostnaden kan man säga. Alltså allt som ingår i en filmproduktion, det vill säga löner till personer med skatteplikt i Sverige till exempel. Alla varor och tjänster som konsumeras i Sverige som behövs för att göra slutresultatet. Och 25% av detta får man alltså tillbaka? Ja, precis. Det är tanken. Man kommer liksom då enligt förslaget få ansöka om att man, ja, så man vet i förväg att i vår budget så har vi tillgång till den här rabatten. Och sen får man bokföra kostnader och lämna in bokföring och visa. Till er? Det vet vi inte. Vi har bara föreslagit regeringen att så här behöver systemet se ut och någon myndighet behöver handlägga det. Men sen är det upp till regeringen att bestämma vilken myndighet det kommer bli. Okej. Tack om du sätter dig där borta så länge, Claes. Så ska jag be att få upp Kristina Colliander och Jonas Willemsson här. Och ni kommer båda från Filminstitutet. Du är jurist. Du saknar mikrofon. Vi ska se här. Nej, det går bra. Så. Det finns mycket gott om det här. Så mycket infrastruktur så. Ja. Så, kan du ge en kommentar till det här som Claes beskrev? Jonas Wilhelmsson heter jag. Jag är jurist på Svenska Filminstitut och har suttit med i samma arbetsgrupp som Claes, där Claes varit huvudfattare. Det jag skulle vilja trycka på är just att det finns en snedvriden konkurrens för Sverige som inspelningsland. Vi kan se det när vi jämför med andra länder och att det är just den konkurrensen som måste jämnas ut. Och där kan vi säga att det är Sverige och som vi ser på den här economic attractiveness-listan att det är Sverige och Danmark som ligger i botten. Det är Sverige och Danmark som inte har några produktionsincitament. Där blir det väldigt tydligt. Och sen skulle jag vilja passa på att lyfta fram att produktionsincitamentet kommer leda till en breddad kompetens i branschen och i förlängningen för Sverige betyda mer kompetens och bättre film. Och om man ska gräva de juridiska detaljerna så där, kommer detta bli svårt att reglera? Det är, jag skulle säga så här, det här är en av de stora fördelarna med att vara sist. Det är att alla andra har ju redan gjort det i EU. Nej, och det är främst statsstödsregler vi pratar om. Och där kan man ju se att om vi kollar på till exempel Finland eller Nederländerna så har de infört liknande produktionsrabatter som vi föreslår. Och ja, det funkar enligt statsverksregler. Så det kommer gå bra. Ja. Det var näringspolitiken. Vi pratar om pengar på ett annat sätt då, och kulturpolitiken och stöden. Kristina, kan du berätta lite grann om dem och säga vad som kanske skiljer från hur det var tidigare och vad som är nytt? Ja, Kristina Colliander heter jag. Kristina Börjesson skulle ha stått där, men jag heter i alla fall Kristina, så jag hoppas det går bra med mig ändå. Några skillnader som man kan säga att vi började arbetet med att revidera stödsystemet med att formulera mål för svensk film som styrelsen tog i juni i år. Det har ju såklart funnits från filmavtalet och vi har ett uppdrag från regeringen. Vi konkretiserade dem lite mer så det tydligare framgår vad vårt uppdrag ska vara eller vad det är, vad det ska bidra till. Vi har också konkretiserat på det sättet att vi har gjort handlingsplaner per område som är ettåriga för att vi ska bättre kunna mäta om vi lyckas med att fördela stödmedlen som vi ska.
Och det här bygger på att en ökad transparens. Dels självklart ett krav när det är helstatliga, halvstatliga eller vad det är för pengar vi har, statliga pengar. Och en transparens som där vi också försöker att vara tydligare i riktlinjerna kring vilka bedömningskriterier vi har, hur besluten fattas. Att det inte handlar om vilket humör en konsulent är på, utan att det finns ett större uppdrag att koppla till. Vi har fokuserat efter en rad samtal. Allt från enskilda samtal med organisationer, representanter, enskilda personer, mejl. Man har kunnat skicka in från alla möjliga håll och kanter. Och branschråden, som man kan prata om på massa olika sätt. Men jag tycker faktiskt vi utvecklade dem under det här året. Och för oss så är de otroligt viktiga bara att lyssna och höra och gå tillbaka och ändra. Det gör vi. Under alla de här samtalen så blev det tydligt vad fokuset för stöden måste vara och för att vi ska kunna ha en stark svensk film. Och det är utveckling, kontinuitet och kompetens. Och det är på alla nivåer. Individen, projekten och bolagen. Så vi har bland annat, vi kan inte gå in på alla olika riktlinjer, men bland annat så kommer det finnas större möjligheter för enskilda upphovspersoner i tidigt stadie. Vi kommer införa här under februari ett slags slate-stöd för etablerade regissörer, manus och producenter som på ett tidigt stadiet själva ska kunna utveckla till en viss grad innan man kopplar på en producent. Det har funnits tidigare, men vi öppnar upp så att det blir bredare. Vi har också ett kontinuitetsstöd som också kommer kavlas ut här under våren som vi kommer förlänga, där man kommer kunna söka ett enskilt bolag kommer kunna söka stöd på upp till 2 år för att ha större kontinuitet. Vi gör också ett enskilt stöd där man kommer kunna söka till exempel för att utveckla sin affär. Producenterna har inte tid. Man har inte tid att utveckla sina bolag. Det är jätteviktigt. Eller om man vill utveckla någon person, en juniorproducent och så vidare, ska man kunna söka stöd för. Och så vill jag bara en annan, bara, jag nämner bara några nyheter. Och det handlar om där vi tar ett grepp om talangen. Där vi har tillsatt Lina Norberg Johansson, som jag inte vet om hon är här, som talangansvarig från Filminstitutet. Där vi kommer ha bland annat ett regionalt stöd, talangstöd. Vi har stöttat regionala talanginitiativ tidigare, men det har inte varit sökbart bland annat. Ett sökbart talangstöd för regionerna som också kommer rullas ut här under våren. Där kommer vi också göra en satsning på en lågbudget långfilm. Och vi kommer också ha forum där vi tillsammans med representanter från bland annat regionerna men också andra aktörer kommer ha ett forum för att diskutera talang i tidig stadie. Eftersom största delen av det vi sysslar med är ju mot en professionell etablerad bransch. Vi kommer också ha en egen liten punkt faktiskt om talangstöden lite längre fram. Det finns ju andra saker som är viktiga att kunna hantera, har ju inte minst MeToo visat. Hur kan man med andra mekanismer styra in mot en bra arbetsmiljö och schyssta arbetsvillkor? Den där är ju jätteviktig, otroligt viktig. Och det är många som sitter här, många organisationer som tar initiativ. Bland annat film- och tv-producenterna gör ju också ett aktivt arbete som vi för dialog med om hur vi ska kunna höja kompetensen. För jag tror att vi, alla olika aktörer, och det riktar till alla i rummet, vi behöver hjälpas åt att höja kompetensen kring vad som faktiskt är lagbrott. Hur man hanterar när det uppstår situationer i produktioner. Att man känner att man har ett stöd bakåt och ett nätverk med andra. Vad är skillnaden på trakasserier och konflikter och så vidare. Det vi kommer göra till att börja med här nu är att vi har tagit ett initiativ där vi har bjudit in 20 stycken vd:ar som kommer ha en hel dag där de, nu får jag titta lite på Anna här, för det är Anna Wahl som kommer vara leda den dagen och hon är ju professor i organisation, kön och ledarskap. Verkligen top notch. Det kommer också vara med Karin Olof Görsdotter som är toppstått när det gäller ledarskap och organisation. Och det kommer också från Teaterförbundets sida så kommer det också vara juridiska inslag förklart och utrymme för samtal och reflektion. Vi börjar på vd-nivån för vi tror att det är viktigt sen ner i de andra leden att man bakåt har med sig. Ni har toppmöten hela tiden.
Men jag vill bara säga en sak, att alla de här vd:erna vi har ringt har bara så här: yes, vi kommer, vi gör det, så får vi se, vi börjar i alla fall någonstans. Mm. Toppen, eftersom vi har lite stolar här så tror jag att du får den och du får gå ner. Stort tack. Då får vi se om det var rätt val. Ja, hörni, det här låter ju rätt härligt. Vem av er vill prata pengar? Jag tittar på Moderaterna i mitten här, de brukar vilja göra det. Och vad tycker du vi har pratat om nu som inte har varit pengar på det här? Menar du stöd eller produktionsrabatter eller vad? Jag kan säga om stöden kan jag uttala mig ganska så kort. Därför att när det gäller stöden, jag är inte filmskapare, jag är inte filmproducent. Det innebär att jag saknar kompetens för att bedöma huruvida detta är rätt stöd eller inte. Det får vi framtiden utvisa. Jag är imponerad över alla som ska söka dem, för jag satt och läste igenom dem och det är en ganska snårig djungel tycker jag. Det verkar som står utanför. Det jag varit lite orolig för, det är snarare den debatt som jag tycker har funnits när det gäller filmstöd, det funnits under lång tid, där det har kommit ibland att stå som att det ska vara den breda filmen mot den smala filmen, eller att det finns en kvalitetsaspekt i detta, eller vad är det kommersiellt gångbart och vad är inte kommersiellt gångbart. Och så mycket har jag lärt mig att det är i filmen som annan kultur. Vad som är kommersiellt gångbart, det märker man efteråt, inte innan. Och det kan vara precis lika hög kvalitet på det som blir den stora, feta succén och det som kanske inte ses av så många men som ett väldigt bra verk. Så att det blir spännande att höra kreatörer här vad man tycker om stödsystemen. När det gäller produktionsrabatterna, eller incitamenten, eller vad man vill kalla det för, det här tycker jag är jättebra. Det här är en spännande utredning. Och jag tycker, där vi ibland pratar om det här som att vi ska locka stora produktioner till Sverige, och det var Game of Thrones och James Bond och Woody Allen och allting. Alltså, det är egentligen inte det stora problemet. Visst är det kul om det hade hänt, om man använder svenska filmskapare. Men problemet idag, det är att vi har svenska filmer som spelas in utomlands. Därför man har inte ens själv råd att verka i sitt eget land, så man får gå och skjuta scener på andra ställen. Alltså vi tar svenskt filmstöd, investerar det i regioner i andra länder, vilket är absurt. Och vi är ett av de sista länderna, så att detta måste till, det är helt klart. Om det blir exakt som det här förslaget som Claes idag presenterade, det vet jag inte. Det har diskuterats skatterabatter eller produktionsrabatter, incitament. Jag tycker egentligen inte det är... Alltså det viktiga är att vi tar ett kraftigt initiativ. Sen får vi ju se exakt hur man riktar de satsningarna bäst. Jag tycker det var bra argument som kom fram här idag. Så att det tar jag jättegärna med mig. Och det är som sagt, Gunilla var inne på den första panelen. Det är ju en sak som vi har en bred överenskommelse i Sveriges riksdag där samtliga partier står bakom att vi vill se detta i Sverige. Sen får vi se på detaljerna exakt hur det utformas. Sen är ju kanske vårt väder en kommersiell nackdel, men det... Jag vill inte göra så mycket åt. Vill du fylla på? Det kan vara en tillgång också. Kan vara en tillgång? Mm. Stockholm Noir. Ja. Nej, men jag tycker också att det här är jättespännande. Och det som blir tydligt här är ju att filmpolitiken är ju beroende av många andra delar utav våran budget och våra olika departement. Här är det ju näringsdepartementet främst som sitter med den här, men också finansen. För det är klart att här lägger man ett förslag med 300 miljoner. Jag tycker att det hade varit fantastiskt. Det är ju faktiskt 300 miljoner ytterligare för att kunna producera svensk film. Och det som man också lyfter fram att ja, en satsad krona ger 7. Så det är klart att det här genererar ju också resurser in till staten och till kommunerna och regionerna som man kan utveckla kulturpolitiken, filmpolitiken ytterligare framöver. Sen vad det gäller de här stöden från Filminstitutet, jag tycker det är bra att man tittar på hur kan man till exempel här med talangutvecklingen ut mot regionerna. Man är tydlig med att säga att det ska vara transparent, det ska vara enklare att söka. Jag är som sagt inte heller en av de som har sökt medel, så jag vet inte om det blir enklare eller inte. Men jag tycker den ambitionen är väl jätteviktig från Filminstitutet. Och också att lyssna in ifrån branschen, vad är det vi kan göra utöver för att göra det enklare och få ut så mycket som möjligt av de resurserna som vi ändå satsar. Och det var någon som sa, jag tror att det var Susanne som sa innan i samtalet tidigare här, att vi måste vara bättre på att kroka arm med varandra för att få ut så mycket som möjligt. Sverige är ett litet land, men vi är också fantastiskt duktiga. Och det ser vi väl internationellt med filmer som faktiskt får pris eller lyfts upp som nomineras. Och svenska filmer som
i måndags med Guldbaggen, som faktiskt är fantastiskt duktiga och bra filmer och angelägna för så många. Så att kan vi hitta flera olika delar i att faktiskt få mer resurser till svensk film, så tycker jag att det här med produktionsincitamentet är en jättebra idé. Och jag vet att nu sitter jag på Conny. Västra Götalandsregionen gör ju också den här typen av satsningar för att man ser att det genererar så mycket för regionen. Ja, Mikael. Oj, det var värst. Mikael Felenius heter jag, är vd för Filminvest sedan förra årsskiftet. Vi har lite rotation på Filminvest och för övrigt har vi en ny produktionschef från 1 januari. Men jag tänkte säga lite kort om det nya stödsystemet. Så i den lilla snabba analysen jag kan göra så kanske man inte ser enormt stora förändringar, utan verktyget i sig kanske är faktiskt att titta över hur man omfördelar inom då befintlig ram. Där tror jag det kan göra lite skillnad. Det är väl möjligtvis det enda man kan säga kort om det. Utöver det, när det gäller stödet till Filminstitutet, så skulle jag, när man läser statens budget här, budgetpropositionen som jag tittade på helt nyligen, så kan man säga inom det utgiftsområde som heter nummer 17, som är kultur, och de delområden nummer 5 för scenkonsten respektive nummer 13 tror jag det är för film. Nu blir det mycket siffror. Men så kan man konstatera en sak, att uppräkningen för Filminstitutet är en knappt blyga 1%, och för scenkonsten, det står inte i motsatsförhållande till varandra på något sätt, är 7%, och det är 5 miljoner mer till dig och ungefär knappt 100 miljoner mer till scenkonsten. Det är en markering man kan ändå göra. Där skulle jag vilja säga att en väldigt stor möjlighet att göra skillnad är att vända på kakan till nästa år och göra den uppskrivningen omvänt. Så filmen får en större ram. Därutöver tycker jag att man ska kunna plussa på det med ytterligare 100 miljoner. Nu blir det mycket pengar, Gunilla och Olof. Och öka ramen ytterligare till 200 miljoner till den statliga filmfinansieringen. Men de 100 miljoner skulle jag vilja säga att det kunde vara en jättebra idé att fördela ut i samverkansmodellen med regionerna. Det var min kommentar kring den delen. Tack så mycket. Finns det frågor? Det finns det förstås. Här till exempel 2. Och där, oj. Nej, du kan börja där, för du har redan fått den. Lisa Olin, kort. Hej, Lisa Olin heter jag. Jag vet att jag ska få prata lite senare, men jag tänkte att det här blir väldigt abstrakt för alla er. Regionalstöd, branschstöd, och ja, kommer folk hit. Jag tänkte berätta hur det var med Simon och Ekarna. Du har bara en minut. En minut har jag. Det betyder att vi filmade exteriörer på Tjörn för att vi var lyckliga nog att få pengar härifrån. Men sen fick vi åka till Hamburg, flytta allihopa, allting till Hamburg för att filma insidan i Hamburg. Och sen så fick vi flytta till Berlin, fick pengar därifrån för att filma några dagar där. Och sen så fick vi göra ljudet i Danmark, så fick vi göra visual effects i Norge och filmen klar i Hamburg. Och alla de pengarna kunde jag stannat här om det hade varit möjligt att få så många pengar här. Och så här är det ju för alla länder, och så här lever vi filmare. Vi letar pengar, pengar, pengar överallt. Reser jorden runt för att hitta pengar. Lisa återkommer på eftermiddagen, bland annat om just de här frågorna. Det var 2 stycken där, tror jag. Eller åtminstone en. Både, ni kan då. Eva Hamilton, ordförande i Film- och TV-producenterna. Tillväxtverket, jag tycker ni har gjort en jättebra utredning med de gränser ni har satt och med hänvisningen till Finland. Alltså vi är ju att vara sist på bollen, man lär sig en del. Och precis som Olof säger, det handlar kanske inte i första hand om att få in de här gigantiska Netflix-produktionerna, även om vi önskar att vi får det. Men det handlar om att just nu spelas Lasse Maja in på Irland. En polistriller spelas in i Vilnius som är dressat till Stockholm. Vi missar alltså svensk filmproduktion. Vi missar därmed också yrkeskunskap och utveckling av den svenska filmbranschen. Så att jag hoppas att Finansdepartementet, för det är där det handlar nu om, kommer att orka, vilja göra den här typen av konstruktion. Det är bara en notering. Hela SFIs transparens och arbete de senaste åren tycker jag har varit bra. Jag tycker att man har förvaltat det som ännu inte är färdigstöpt, den nya filmpolitiken, på ett klokt sätt, ett lyssnande sätt. Det här samtalet vi har talat om har Filminstitutet genomfört väldigt brett. Jag vill bara, vad det gäller MeToo och de här, den utbildning som nu ganska många av oss
vill är liksom i startblocken att leverera. Utmärkt med jämställdhetsutbildning, utmärkt att Filminstitutet vill ha dialog med olika produktionsbolag. Jag tycker dock att det är lite viktigt, och det har jag nu i ett brev påpekat till Filminstitutets styrelse, att man inte gör ett obligatorium av utbildningar som har en värdebaserad grund. Vi tycker alla att jämställdhet är en utmärkt värdering som ska spridas, speciellt i dessa tider. Men öppnar man dörren för att Filminstitutet tar på sig ansvaret och säger som tvingande för att få svensk filmstöd måste du gå igenom den här utbildningen som bygger på en viss typ av värderingar, hur önskvärda de än må vara. Då öppnar man också en dörr där i en annan tid, ett annat kulturdepartement, en annan politik kan kräva värderingsstyrda utbildningar som villkor för att få svensk filmstöd. Där tycker vi är en farlig väg. Jag önskar att Filminstitutet drar tillbaka kravet på tvång för denna utbildning, utan bara levererar utbildning för dem som vill delta i den. Det är väl alldeles utmärkt. Tack. Sådana här frågor kommer ofta upp när det gäller kulturpolitik. Alltså, can liberal state support art? Vad är egentligen innehåll? Vad är rättvisa? Hur långt kan vi gå när vi står baserade på upplysningens grund, som vi gör i all politik egentligen i Sverige. Du vill säga någonting? Nu är så att tiden är ute. Jag vill säga bara väldigt kort. Jag tycker att vi alla går härifrån, driver på att vi får en skatte- och produktionsrabatt för filmen. För den behövs. Ja, men vad bra. Då är det så här att klockan är 11:50. Vi kommer börja igen 13:20 ska jag säga. Och vi ska äta lunch. Okej. Välkomna tillbaka. Nu ska det handla om den mest älskade distributionsformen för film, även om den är utsatt för svår konkurrens. Visst kan man kolla på film på sin lilla datorskärm eller i sin lilla telefon, men det är ju ändå det där som sätter stämningen, popcornen, mörkret, intimiteten med andra människor. Det stället dit man tar sin första dejt och så vidare, det är väldigt svårt att ersätta biografer. Det finns många slags biografer, och det ska särskilt ni då som är politiker eller tjänstemän och inte har mött så många biografmänniskor förut förstå i den här punkten. Ni ska träffa två helt olika representanter för biografer. Och här har vi Anna-Karin Öhman. Du är verksamhetsledare på Lidköpings Folkets hus. Ja, det stämmer. Idag är du här i egenskap av biodirektör, kan man säga. Kan du berätta om er filmverksamhet? Lidköpings Folkets hus ska jag säga, är en väldigt gammal kulturförening. Och sen 70 år tillbaka ungefär så är biografen en väldigt betydande del av den föreningens verksamhet. Men vi gör även annat. Men vi visar väldigt mycket film, tycker jag. Vi har filmverksamhet 7 dagar i veckan, dagtid, kvällstid. Det blir ungefär 45 föreställningar i veckan. Oj! Ja, och då tänker vi så brett som möjligt. Så att de här Solsidan och Ted och de här storfilmerna hjälper till att finansiera så att vi har råd att visa även det smala och även en annan regissör till platsen och ha samtal och annan kulturverksamhet. Varför är det viktigt att ha olika filmer, både smala och breda i samma hus? Det har en väldigt stor betydelse för att vi ska kunna bli den här breda mötesplatsen. Nu, senaste kultur- och fritidsvanundersökningen lokalt visar att vi har 9 av 10 invånare som kommer till oss regelbundet. Och det finns ingen annan kulturinstitution. Ja. Det finns ju väldigt få kulturinstitutioner som kan samla så brett. Och det är ju tack vare att det finns en sån bredd i filmutbudet. Mm. Och jag tycker att det är så otroligt häftigt att det kan fungera. Jag räknar till den, vi räknar ju bioveckor fri. Och så det börjar en biovecka idag och den som idag, nu räknade jag till att vi har 18 olika titlar av dem.
är en direkt från Metropolitan, en konst på bio och så har vi den här direktsändningen härifrån. Man blir så himla, man knäpper till ibland och tänker det är så häftigt att det faktiskt funkar. Att vi kan det. För jag började i Folkets hus för 5-6 år sedan. Och då var det en helt annan verklighet jag kom till. Då hade vi 4 titlar i veckan. Och det var samma 4 titlar i 3 veckor i rad. Och det var helt oväsentligt om folk ville se dem eller inte. Vi kunde inte justera, för det var på den tiden man gick med säckkärra och hämtade filmerna. Och vi var längst ner på listan. Så en publik som Lidköping kunde man inte tänka sig att man distribuerar något annat än typ actionrullar och romantiska komedier. Allt annat var helt fängt att mata oss med. Mm. Och nu vet vi att det är helt fel. Lidköpingsborna kan se annat också och de vill se annat. Vi har en jätteaktiv publik som säger till så fort vi har missat någon bra film i programmet så är de på oss. Och det är ljuvligt. Det är lite tufft för biograferna trots allt. Vi har en slide här som vi kanske kan få upp som visar. Här ser ni då siffrorna är från Casablanca i Karlsborg också göra det och Nöjesstjärnan i Nossebro. Det är ju jättehäftigt. Men det bygger på, förutom tekniken och att det finns distributörer som Folkets Hus och Parker och andra, att det också att den här entusiasmen fortsätter att finnas. Den är jätteviktig. Och sen är det en annan riktigt stor fråga och det är teknikutvecklingen. Och då tänker inte jag på de här fönstren och att man är så orolig för det. För det, vi klarade ju av TV:ns intrång. Jag tror att vi klarar surfplattorna också. Utan det är mer den här oron för vad som finns inne i våra maskinrum. För det här att vi nu kan visa så himla mycket. Det var ju, vi har varit med om en digital revolution. Och den, när den här första revolutionen ägde rum, då fanns det en jättestor vilja från det offentliga att vara med och stötta det. Och nu är vi i ett skede när maskinerna inne i de här rummen börjar darra och vi kommer behöva uppgradera dem igen. Och det kommer kräva stora investeringar. Och där det inte finns ett kommersiellt underlag, där de här kommunerna som var så måna om att de inte skulle bli av med sin biograf, de går och vankar i något falskt lugn nu, för att nu kommer det en ny sån fas. Handfast ny teknik. Ja, en långsiktig lösning för hur man får till det. Det här nya upplägget då med filmpolitik och momsen och allt som är, hur har det påverkat? Ja, vi har inte, alltså alla de föreningsdrivna biografer som inte redovisar moms har inte påverkats så allvarligt av det. Så att vi själva kan inte klaga på filmpolitiken än så länge. Nej. Och det har ändrat era priser då antar jag. Faktum är att vi gjorde det ändå. Jaha, upp eller ner då för frågan? Ja, faktiskt upp. Ja. Okej. Okay. Förlåt. Ja, men alltså. Men de kommer uppenbarligen ändå. Ja, de kommer ändå. Men vi kommer inte att höja på ett tag nu. Nej, ja, nu har du sagt det. Ja, precis nu. Ja. Är det? Stopp. Jag tänkte att du kan få ta plats där så länge bredvid Anna Sahner och Niklas Malmberg som snart också ska kopplas in. Nu ska vi ta upp en annan typ av biografmänniska. Peter Fornstam, välkommen upp. Ja, du är då biografägare i tredje generationen. Jajamän. Hur är det? Jag har tänkt på den här rubriken, kan biografen överleva? Ja. Det är lite svårt att säga att den inte kan det. Ja, nej, det är en dynasti helt enkelt. Ja, jag tycker det är fantastiskt att vara född i en bransch som är så rolig. Hade din farfar då det lika kärvt som jag vet att du tycker att biografbranschen har det idag? Min farfar var ju med om den tillväxtperioden som kom till före tv. Så han var ju med när det var 80 miljoner biobesök på 6 miljoner invånare i Sverige. Så att det var ju lite annorlunda marknad för honom kan man säga.
Men nu har vi då ungefär 17 miljoner, 16,9 miljoner biobesök. Mm. Men du tycker ändå att det är värt att vara kvar i branschen och ni expanderar och så vidare? Absolut. Berätta. Nej, men Svenska Bio som jag köpte då en verksamhet av mina föräldrar som var i orter som Mjölby, Mariestad och Vänersborg. Och så har jag lyckats bygga ett bolag som heter Svenska Bio. Vi är verksamma i 45 städer i tre länder. Och bara de sista 5 åren i Sverige så har vi byggt eller förvärvat 42 biografsalonger. Och bara släckt 4. Så att vi tror ju på biografen. Nu hälften ägs ni av SF, eller hur? Ja, SF Bio. SF Bio. Mm. Vilken skillnad gör det på olika sätt? Ekonomiskt? Det är så att Svenska Bio kom ju till när den förra krisen kom i biografbranschen. När videon gjorde ett antågande och branschen gick från 24 miljoner årsbesök till dagens nivåer. Och Svenska Bio kom ju till för att ta hand om de orterna som SF Bio inte klarar att ta hand om. Och de har varit en utmärkt partner och förstått att vi behöver leva vårt liv och stöttat oss när vi har behövt, men i princip låtit oss driva det. Och så fortsätter det. Även med ett antal ägarbyten i det ledet. Nu är det ett dramatiskt skede igen då. Det är en ny filmpolitik och andra styrmedel kan man säga. Mm. Vad tycker du om den förändring som har skett? Nej, jag kan ju inte förstå vad som är så bra med nya filmpolitiken. Biografbranschen har skattats upp med 103 miljoner förra året jämfört med året innan. Och Svenska Filminstitutet har ju fått mindre pengar att röra sig med än sista året på filmavtalet. Så jag ser inte vad som är så bra med det här. 103 miljoner syftar du på momsen? Jag syftar på om du tar SFI-avgiften och den 6-procentiga momsen och sen så ersätter du den med den nya momsen så är det 103 miljoner mer i biografområdet. Och det allvarligaste är, nu byter jag väl kanske sida för jag är ju också ordförande i Sveriges Biografförbund, att 7% av de svenska biograferna var så kallade gröna. Det var sådana som var befriade från SFI-avgift och visade färre än 5 föreställningar i veckan. De har betalat ungefär drygt 20 miljoner av de här 103 miljonerna. Så de som 7% står för 20% av den nya momsen. Och där har det slagit väldigt hårt. Så det har slagit mot vissa men inte mot andra? Anna-Karin är ju ett perfekt exempel på vinnaren. De icke-momspliktiga, de som har kunnat höja priserna har inte fått skicka vidare till statskassan. Men tyvärr är det en ganska liten grupp av det. Mm. Hur har ni gjort med priserna? Ja, vi har ju försökt jobba med kostnaderna istället. Och gneta med dem för att få ordning på det. Så det har inte har det varit exakt hur dåligt på skalan har det varit för er så att säga? Ja, men alltså vi som är lite större, ja. Om du tar om Svenska Bio så har ju vi naturligtvis lite mer liksom, gummi i knäna och fixar det här. Så att vi har klarat oss något bättre men vi har fått skära i kostnader och jobba med det. Och så är det en skillnad. Hos oss så är det en 4% skillnad. Där biografen jag just nämnde är 19% i skillnad. Hur tycker du att staten hade kunnat lösa det istället? Ja, en reflektion här som jag tänkte på när Anna Serner sa att hon hade mer makt. Jag har aldrig upplevt att vi haft någon makt när vi har suttit vid förhandlingsbordet. Men jag har upplevt att vi haft ett ansvar. Nu har staten sagt att de tar över ansvaret för filmpolitiken. Och då tar man väl det explicit ifrån någon. Men jag tycker man kunde hantera det annorlunda. Man kunde framförallt ha pratat med oss innan man såg upp filmavtalet och inte valt den brutala metoden att göra det. Att säga upp ett 53-årigt avtal via en artikel i Dagens Nyheter är ju att säga att vi bryr oss inte om er. Och vi får försöka liksom jobba ifrån de premisserna. Men jag tycker de kunde ha skött och haft en dialog med oss. Jag tycker framförallt man kunde ha funderat igenom konsekvenserna för de minsta biograferna. I remissvaren när utredningen inför förändringen gjordes så var det 70% av remissinstanserna som ändå var positiva till förändringen men 73% som var negativa till momsen. Ja, jag tror att det är väldigt få som är positiva till momshöjningen. Och sen som jag har sagt, det är intressant, vi pratar om kultur men vi är ju per momsdefinition inte en bit av kultursektorn längre i biografen. Vi ska få upp Niklas här. Niklas får idag vara Mr. Moms. Han är miljöpartist och sitter i riksdagen, således samma parti som kulturministern. Välkommen hit, du kan få komma hit. Står här med mig. Ja, du hör här, så Peter tycker att detta var jättedumt. Oansvarigt kanske till och med. Vad är ditt svar? Ja, mitt svar är det att det fanns ju ett skäl till att det fanns en momsreduktion. Så om vi tar frågan från början, det har ju pratats om att det skulle finnas en kulturmoms i Sverige och så vidare. Det är fel.
Jag som kulturpolitiker önskade naturligtvis att det fanns en kulturmoms, men om jag laddar ner en film, streamar en film och betalar för det, så betalar jag 25% moms. Om jag hyr en DVD eller köper en DVD så betalar jag 25% moms. Och så var det också tidigare när filmavtalet gällde. Och på samma sätt om jag köper en CD eller om jag går ut och dansar när ett dansband spelar. Jag hörde inte vad du sa. Så var det tidigare, sa du? Även under filmavtalet var det ju så att det var 25% moms på en massa tjänster inom kultursektorn. Om jag går ut och dansar, ett dansband spelar, så är det 25% moms. Så när Olof Lavesson och andra pratar om att kulturmoms skulle finnas i Sverige, så är det längre det gäller. Så försvann ju den här 10-procentaren. Och då försvann ju också motivet som fanns motiverat från riksdagen för varför man skulle ha en lägre momsats. Och då inträdde normal moms på 25%. Och då måste man ju komma ihåg, och det här är också en annan felaktighet som har förekommit så mycket i debatten, att den stora höjningen från 6-25%. Nej, höjningen är från 16,6-25%. Och i den bästa världen så skulle man naturligtvis gärna ha legat kvar på 16,6% moms, men vi får inte ha den momsatsen. Utan det handlar om en normal moms på 25% eller en sänkning, Niklas, till 6%. Ja, det är ju trots allt, det är mycket siffror här, men du ska få det alldeles strax. Det var ju ändå 73% av remissinstanserna som sa nej och tyckte det var jättedumt. Därför att de inte hade hela bilden klar för sig, för att samtidigt var en stor majoritet som ville ha den nya filmpolitiken. Och en del av den nya filmpolitiken var att biografavgiften försvann. När den 10% försvann så försvann också motivet till den momssänkning som var. Peter. Okej, först och främst, det är en omöjlighet att det slår en 10% i biografavgift om full moms. För biografavtalet var explicit sånt att infördes det moms upphörde avtalet. Så det har aldrig varit att man kunde ta de 10% plus 25% moms. Det är en omöjlighet om du läser avtalet. Ja, nummer ett. Och nummer två, om du tycker det här är så bra, vad säger du då till de små som faktiskt har drabbats? Som var befriade från 10% i avgiften och som får gå från 6% till 25%. För det är faktiskt ett antal sådana. Ja, vad säger du till dem? Till dem säger att vi har 25 miljoner kronor i riktat stöd till just de biografer som drabbas av den fulla effekten av momsen. Och det har jag inte talat till klart tidigare, var att för de allra flesta biografer är höjningen från 16,6 till 25%. Men så är det vissa biografer som förut inte har varit en del av filmavtalet som har fått ökningen från 6 till 25%. Om jag hörde rätt så du tidigare att de här biograferna, ja, de betalar in 20 miljoner kronor nu i moms. Ja, men vi har en kompensation som är 25 miljoner kronor till de biograferna. Så de har fått ekonomisk kompensation för den momshöjningen. Men det är sant, ni har kompenserat med 25 miljoner om året i 4 år, tror jag. Men de är ju ändå inte nöjda. De tycker ju inte att det här var tillräckligt bra. Ja, det vill jag ju höra direkt från de små biograferna. Vad jag har förstått till exempel på det som vi hörde här från Folkets Hus och Parker är att det absolut viktigaste för att ha publiktillström till biograferna är att man fortsättningsvis har bra svenska filmer att spela upp. Och i och med att vi aldrig haft så mycket pengar in i den svenska filmproduktionen som vi har nu, så har vi faktiskt också stärkt förutsättningarna att ha många bra filmer ut till biograferna. Ni förstår att politik är svårt. Replik här. Politik är svårt, men det måste utföras utifrån korrekta fakta. Och här är det ju tyvärr så att när man pratar om den stora dramatiska höjningen från 6 till 25%, så är det fel. Och jag tror att vi måste förenkla frågan så här. Blir det färre biografer om man har den här momsen? Ja eller nej? Ja, det blir färre biografer som svar på din fråga. Redan bara i morse pratade jag med biografer Agnes som lägger ner efter att de har kört Tårtgeneralen, så ska de lägga av. Det blir färre biografer som lägger ner. Men jag vill bara säga en sak. De här 25 miljoner som du pratar om, de är ett investeringsbidrag och inte ett driftsbidrag. Och de är tidsbegränsade. De är över 2019. De kan förlängas. Det är investeringar till exempel i att ha bredare utbud av film. Investeringar att ha mer attraktiva salonger. Investeringar i marknadsföring för att fler ska kunna komma. Men så att de resurserna gör det möjligt för de aktörerna att driva vidare de små biograferna. Men det vill säga att om man nu vill ha en sänkning av momsen,
så måste man ju argumentera på korrekt sätt. I och med att man går ut med felaktiga siffror så förstår jag att Finansdepartementet lägger de inlagorna åt sidan. Om man inte argumenterar utifrån korrekt fakta så har man ju inte ett case hos Finansdepartementet. Det är så här det blir svårt med politik. Ja. Men det som måste göras är ju att också man redovisar statistiken. Peter sa innan den här momshöjningen gjordes att det kommer få dramatiska effekter. Vi kommer få oerhört många färre som går på biograferna. Hade det blivit så, så tror jag att man hade redovisat statistiken nu och visat att ja, det blev precis som vi varnade för. Nu vill man inte redovisa statistiken. Ja, varför det? Ja, det kanske inte blev så dramatiska effekter. Nu. Det kanske tvärtom har gått bra. Men poängen är den att om man ska kunna argumentera för en sänkning av momsen så måste man redovisa statistiken. Ni måste börja i den ända. Lund, nu ska ni få varsin fråga. Varsin fråga. Ja, så ni kan, den som inte svarar först får fundera på den. Lugn. Ni kommer få prata. Det du ska fundera på, Peter, det är så här. De här siffrorna som vi hade nyss, de visade ju att det sjönk, det försvann biografer innan momsen kom, för det första. För det andra så har inte biljettpriserna stigit med mer än 5,50 eller någonting, läste jag. Men å andra sidan, är det här verkligen någonting vi ska tro på? Är det inte så att Magdalena Andersson har sagt att jag vill ha det på det här viset? Och att ni kanske i själva verket inte gillar det? Det är naturligtvis så att finansministern har kvar det tidigare motivet till varför momssänkningen har varit. Om man ska göra en momskompensation nu så måste man ju ha ett nytt motiv till varför momsen ska sänkas. Hade man gått på en sänkning från 16,6% som var i praktiken till 6% så hade ju det varit en oerhört underlättnad för sektorn. Men vad skulle motivet vara för det? Om man inte kan motivera en momssänkning så kan Finansdepartementet aldrig gå med på det. För vad Finansdepartementet säger är att vi vill ha så få undantag som möjligt i skattelagstiftningen, i momslagstiftningen. Varje undantag måste motiveras. Och varför det? Jo, därför att alla branscher vill naturligtvis ha sänkt moms. Det är inte bara filmbranschen eller biograferna som vill ha sänkt moms. Alla branscher vill ha sänkt moms. Men så där säger finansministern alltid. Man måste ju inte ställa upp på det för det. Man måste motivera momssänkningen. Och vi har inte hört några sådana motiv. Okej, varför ger ni nu som svar inte ut statistiken på filmerna? Därför det var en bit av det avtal som staten sa upp. Och säger man upp ett avtal måste man förstå konsekvenserna när man säger upp. Men jag vill bara säga en sak. Den här förändringen i antal biografer som stängde, det var en konsekvens när biografer digitaliserades i Sverige. Så var det en hel del biografer som bestämde sig för vi har inte pengarna och även om vi får bidrag så fattar vi nu ett beslut att sluta dra biografer. Så den stora förändringen från är digitaliseringen som framtvingar en strukturomvandling. Okej, det var ett annat skäl egentligen helt enkelt. Men det här med det stora problemet här är ju att ni tidigare lämnade in statistik på vilken basis av det så kunde SFI leverera sina stöd. Och det kan de inte längre. Är inte det här utpressning, Peter? Vi lämnar fortfarande ut. Vi är fina människor så varje kvartal går vi ut och talar om hur många som gick på bio, hur många som såg svensk film, hur många som, vilka som var de mest populära filmerna. Så vi lämnar ifrån oss statistik. Men det är naturligtvis inte så grundlig statistik som Svenska Filminstitutet hade förut, tack vare att det var en del av avtalet. Men man sa ju upp avtalet utan att ens diskutera den här frågan med oss. Alltså kan ju inte den här vara så viktig för dem. Finns det något annat än slopandet av denna moms som skulle kunna få er att lämna statistik till SFI? Alltså, återigen, vi lämnar ju ut statistik. Vi lämnar inte ut den så detaljerad som den var innan. Vill man ha någonting så får man ha en diskussion om varför det ska vara så och vi kan få utbyte. Men det är inget att snacka om att man har brandskattat en etablerad bransch. En annan sak med den här momsen och 25% om man hyr film och så. Hur mycket statistik lämnar de övriga fönsterna? Anna Särner har sagt att 80 filmer om året ser svensken vara två på bio. Nu undrar jag om vi har samma momsats som de andra 78 filmerna. Vad är det för statistik de lämnar ut som vi inte lämnar ut? De kräver ju andra sidan inte lägre moms. Nej, men det var ju statens argument för att man skulle neutralisera momsen. Då kan man inte förvänta sig att vi lämnar ut den statistiken, eller hur? Nej, men du argumenterar ju för att ni har särskilda motiv till att få sänkt moms och det motivet skulle vara att ni har problem med publiktillströmningen. Men då måste ni bevisa det också. Ja, men jag har inga problem att bevisa om det lämna är publiktillströmningen. Det kan vi däremot visa om ni är så önskar. Hörrni, det känns som att det här håller på att bli en slags kärnkraftsfråga. Faktiskt. Inte alls. Energipolitiken höll man på med i 30 år. Ja. Det gick aldrig att komma någon vart därför att kärnkraften alltid dök upp.
Alltså det känns lite grann som det är kärnkraftsvibb på den här frågan. Jag förstår inte hur det ska gå för er faktiskt. Jag skulle säga tvärtom att jag har väldigt stark tilltro till att demokratin löser problem, löser frågor. Men demokrati tar tid. Och det är så att kan man argumentera väl för sin sak, lägga fram fakta och motiv för förändringar som behöver göras, så kommer politikerna naturligtvis vara med och fatta sådana beslut. Och jag kommer naturligtvis ta till mig korrekt argumentation, korrekta motiv om ni lägger fram sådana, men går man fram med felaktigheter, då finns ingen anledning för Finansdepartementet att lyssna på det. Kan Miljöpartiet tänka sig att gå till val med ett löfte om momssänkning? Absolut inte under de premisser som är nu. Men får vi statistik som visar att det är en reform som behöver göras, får vi en argumentation och motiveringar som håller, så naturligtvis ska vi ompröva den politik som förs nu. Alice var väldigt noga med i sitt inledningsframförande att säga att nu har vi sjösatt en ny filmpolitik. Vi tror att vi har pekat ut riktningen till någonting som kommer stärka svensk film. Men vi vet att vi kommer behöva navigera framöver för att hitta rätt. Det är många förändringar som kommer behöva göras och vi är lyhörda inför det. Men det måste ju då också föras en argumentation som är korrekt. Det får inte vara felaktigheter i de argument som försvann. Sista fem sekunderna. All statistik är tillgänglig för hela 2016, alla år fram till 2016. Så den statistiken och det underlaget har ni ju. Och är det någon som har farit med riktiga siffror så är det vi. Nu är jag helt slut. Nu får ni, jag tänker så här. Nu om du går och sätter dig där du satt. Ja, du fortsätter. Ja. Får du sätta dig här. Så. Det var ju faktiskt så att det finns lite fler frågor när det gäller biograferna att hantera, eller hur? De som Anna-Karin tog upp, till exempel om hur 17 ska de klara sig när de behöver en fysisk teknikutveckling. Vill du svara på det, Anna? Ja, jag missade första delen av frågan. Den förra frågan var momsen. Den här frågan är det som Anna-Karin lyfte, ja. Nämligen att biograferna också behöver kunna stabilisera sin infrastruktur. Att kunna fortsätta? Ja, men, så är det ju absolut. Och vårt uppdrag det är ju att främja film till publik. Och där är ju biografen en av många viktiga fönster. Och vi har, precis som vi precis har hört, olika typer av stöd. Men vi har ju stöd för teknikupprustning. Vad som krävs för att man ska få de pengarna är att man matchas till 50% av lokal eller regional nivå. Och där kan det ibland brista. Så att det är ju, vi har ju några av de här mindre biograferna ute i Sverige som är tvungna att lägga ner därför att kommunen inte värderar biografen tillräckligt väl. Och det är ju en väldigt olycklig, på tal om som en, att filmpolitik går igenom så många olika lager. Men så att vi jobbar ju väldigt nära till exempel Folkets Hus och Parker, men alla visningsaktörer för att förstå på riktigt vilken typ av teknik som behövs. Och vi behöver ju naturligtvis också få motsvarande kunskap och information. Men det är ju en ständig dialog och vi har haft de pengarna. De låg tidigare inom filmavtalet och har nu tagits över. Och det behovet, nu är det ju en behov av uppgradering. Först var det ju en behov att bara införa digitaliseringen. Nu ska man uppgradera. Men Anna-Karin, hur har du fått Lidköpings kommun med på noterna? För de är väl huvudfinansiärer för er? Ja, men den här första digitaliseringen var ju inte något stort problem för någon av våra små biografer, skulle jag vilja säga. Utan det var ju nästan så att de minsta kommunerna var mest på. De var mycket snabbare. Våra grannkommuner som är mindre än vår var mycket snabbare att digitalisera och putta in 3D och sådär. Men det är just den här insikten om den här andra fasen och det som kommer sen. Men jag tänker att det kanske är en tidsfråga. Men däremot så finns det en, alltså om SFI är redo och kommunerna blir medvetna, så fanns det en tredje nivå, den regionala nivån, som var betydelsefull här i Västra Götaland och säkert på andra ställen också. Och där pratar man, det är roligare och det är inte oväsentligt heller, men man pratar mer om hur man ska utveckla de här digitala mötesplatserna, hur vi alltså, tänker lite mer spaceat, hur man ska jobba med interaktivitet och så. Det är mer spännande än att prata om det här basala. Och jag tror att,
att de här föreningarna i Nossebro exempel kommer ha väldigt svårt att vara innovativa om de inte har en fungerande projektor ens i maskinrummet. Så att det är basen man pratar om. Och det här handlar ju om de platser där det inte finns en kommersiell bäring på biografen, utan man faktiskt måste ha stöd. Ja, Peter? Man behöver nämna det också, att många av de här orterna som du nämner, deras biografer byggdes före TV:s ankomst. Alltså det är gammal infrastruktur som är väldigt skör. Sverige har alltså en biograf per 12 000 invånare, vilket gör oss till biograftätast i Europa. Där snittet ligger runt en per 20 000 invånare. Och samtidigt är vi geografiskt väldigt utspridda. Och det innebär att de här små biograferna de lever jämt i en riskzon. Ja, men de gör något fantastiskt. Jag pratade med en tjej här under pausen som, det är du, ja. Du får en mikrofon där, för du tog upp något väldigt viktigt. Ja, jag tycker det här har varit en väldigt intressant dag hittills. Men eftersom jag heter Ann Körling, jobbar som filmstrateg i Malmö stad. Jag saknar synligheten för städernas insatser och betydelse under den här dagen överhuvudtaget. Och talar vi biograföverlevnad så är ju städerna väldigt viktiga. Bra. Är det någon annan stad som vill ställa sig och vittna så går det bra. Ja, nu har vi 3 minuter kvar att debattera. Jag skulle faktiskt hugga in på det, därför att det är ju så att vi ser 70% amerikansk film. Så när vi såg att det var 15% svenskt filmutbud, det vill säga 15% svenska filmer, så är det i motsvarighet vad vi har fortfarande. Det vill säga, alltså så många filmer i Sverige har biografpremiär ungefär varje år. Problemet är ju att det är egentligen i de stora städerna som det stora publikunderlaget finns. Och det är de som driver väldigt mycket. Där behöver vi fler biografer, så är det. Det behövs ett större utbud och en större möjlighet till filmsättning, därför filmerna tas ner så snabbt. Och sen behöver vi ju en levande biografmarknad ute i hela Sverige, det råder ingen tvekan om. Men vi behöver också mycket mer nya röster som kommer inte bara, lite raljant, men väldigt många bor ju på Södermalm som gör film. Och journalister också för den delen. Det är liksom så det fungerar. Men vi kan ju verkligen se när det görs bra filmer. Vi har ett exempel förra året. Johan Löfstedt gjorde Småstad som handlade om Vadstena. Förlåt. Det var ju en film av en Vadstenabo om Vadstena. Och estimatet är väl att mellan 70% och 100% av Vadstenaborna gick till den lokala biografen för att se den filmen. Och jag kan säga att den biografen har helt plötsligt en marginal som ser annorlunda ut. Det är ju allas vårt uppdrag att hjälpa. Dels att det ska göras bra filmer som speglar hela Sverige. Alla typer av förorter, glesbygd, storstad, olika storstäder. Men de måste också kunna nå ut till biografen. Och det är vårt gemensamma arbete bara. Om vi bara pratar momsfråga så är det som att vi liksom glömmer hela innehållet. Det är filmens innehåll som driver publik. Och kommer publiken, då finns det också mycket mer medel. Så att det är ju ändå kärnpunkten, filmen. Vi får hoppas att den överlever. Biografen överlever, filmen överlever. Vad vill du säga, Anna-Karin? Väldigt kort, apropå det här med synlighet, så finns bara slå ett litet slag för en ny sida som ni kanske inte har varit inne på än. Bio.se. Där finns väldigt många små biografer som ni aldrig har hört talas om. Så gå in och kika. Den nya sajten som är som drivs av Biografcentralen. Precis. Som sitter här någonstans. Ja. Okej, tack för den här programpunkten och ett engagemang. Nu ska vi prata om talanger. Nya talanger vi redan har på olika sätt. Jag ska be att få upp Hanna Solberg. Vi
Vi tar bort den här. Oj. Jesus. Infrastrukturen är så skral här. Det finns ju någonting som heter talangstöd och som handlar om att stödja talanger. Det är någonting som har förändrats lite grann och Hanna har varit med i det arbetet kan man säga. Du gjorde först en kartläggning av hur det såg ut för filmtalanger. Berätta vad den beskrev. Först vill jag också bara säga att det är väldigt troligt att just talangutvecklingen har kommit upp i en massa olika samtal och att det finns ju intresse för framtida filmsverige och att det spänner över olika områden. Den här kartläggningen gjordes för att i och med stödutredningen och att det fanns inte en överblick över just talangutvecklingen. Så den syftade till att titta på verksamheter, initiativ, satsningar som har funnits i Sverige under de senaste 15 åren. Och vad var de största resultaten då? Ja, då kan jag också tillägga att det gjordes både en kartläggning och det gjordes en analys. För då tittar man just på vilka effekter har de olika insatserna haft, vilka behov fanns och vilka möjligheter. Och då har vi väldigt kort tid, så jag tänker 70 sidor på 30 sekunder. Mm. Snabbversionen, och vi börjar med det positiva först, sen går det bara ut för. Vad vi kan se är att det finns en väldigt mycket aktivitet har funnits i Sverige kring talangutvecklingen. Verksamheter, initiativ, satsningar. Över 800 talanger har utvecklats då, i de här satsningarna. Många filmregioner har varit drivande, men också filmfestivaler, produktionsbolag och satsningar har kommit från Filminstitutet. Jag börjar närma mig mer än 30 sekunder, jag snabbar på ännu mer. En positiv sak till, att talangerna uttrycker själva att för många av dem har det varit avgörande med de här insatserna och att man inte har fortsatt inom filmen. För de som har kommit längre har detta gett en möjlighet att fördjupa sitt konstverk eller sitt konstnärskap och komma vidare. De lite nu behoven bristerna börjar här. Man såg att det fanns en brist på kontinuitet av satsningar som har kommit. Så har nästan alla också försvunnit. Och det har gjort väldigt svårt för filmskaparna att kunna planera sin mål framför sig och titta på sina karriärvägar när satsningarna har kommit och försvunnit. Gick också att se att det fanns inte en sammanbindande struktur. För de insatserna som har gjort, de var väldigt splittrade. Många gånger har liknande satsningar påbörjats på flera ställen. Folk har inte känt till vad som har skett. Så en överblick har saknats. Och den viktigaste nyheten av allt, att filmskapare är inte bara intresserade av finansiering. Utan de har sett att rådgivande insatser är lika viktiga. Att jobba i nätverk, att få utrymme för utforskande och att de också blir synliga även innan man vunnit guldpalmen i Cannes. En minut ungefär var det. Fantastiskt! Men framöver då? Hur blir det framöver? Vi hörde ju redan några smakbitar från Kristina Colliander. Där sitter du. Och jag vet att initiativ inom talangutvecklingen kommer att presenteras på söndag klockan 11. Elva 45 på ställen nära er. Kanske just här också. Finns det något du kan skvallra om? Jag kan säga att många av de här behoven som jag pratar om får faktiskt utrymme i de nya satsningarna. Det har ju saknats ingångar för filmare tidigare och nu ser man att man kommer starta ett nytt stöd. Ett lågbudgetstöd. Just för att det inte fanns en tydlig samverkan så kommer det bildas en TTT, Talang Think Tank. Med olika representanter som jobbar med talangutveckling. Det kommer också finnas ett regionalt stöd som regioner kan söka för att göra projekt.
Och då vill jag säga en replik till vem som sa innan att kanske behövs det fler filmcenter och så vidare. Och då skulle jag säga nej, det tycker jag inte. Det finns 19 filmregioner i Sverige. Det finns 4 produktionscenter som alla har lång erfarenhet och väldigt mycket kompetens. Så att istället stärka en samverkan mellan det lokala, regionala och nationella är ju en bättre väg. Mm. Kommer ni att nå fler talanger nu eller når ni samma antal talanger med, fast på bättre sätt? Vad jag skulle önska, man ser att det har tidigare funnits projekt och storsatsningar på jämställdhet. Det var ju medel från kulturdepartementet med projekt som var mellan 2011 och 2015. Det gjorde jättestor skillnad, även om det fortfarande behövs insatser samt Filminstitutets arbete. Jag har en poäng med detta. Men när det gäller mångfald så är det fortfarande en stor utmaning med olika bakgrund, olika uttryck. Så inte med antal utan vilka talanger. Mm. Och att vi som jag också finansierar, vi måste också tänka hur kan vi nå andra målgrupper så att de känner sig inkluderade. Och det handlar om hur kommunicerar vi, hur bjuder vi in och inte sitter stilla i båten. Så en variation och en förstärkning. Tack så mycket. En fantastisk blixtföreläsning. Nu ska vi ha en timme nästan med filmskaparna själva och det de lever i. Och vi börjar med det här. Det här var alltså från Guldbaggegalan i måndags, tisdags. Helena Bergström, var är du? Välkommen. Vi såg dig här. Mm. Vad har den här hösten och vintern betytt? Det har varit väldigt omtumlande på många sätt. Det här är, jag har jobbat i den här branschen i 30 år, både på teatrar och med film. Vad som händer här är ju att ett gäng kvinnor, och vi var väldigt många, går tillsammans som ofta ställs, vi kvinnor ställs ofta mot varandra. På grund av att det inte finns lika mycket roller som kanske för killar. För killar har lättare att ställa sig bredvid varandra. Det som var enormt kraftfullt förstås och som vi såg i vad som hände sen. Hur många, ska man säga, hashtags, hur många kvinnor som följde det här. Är ju att vi gick tillsammans. För nu är det faktiskt, nu måste vi ta nästa steg tillsammans. Det här är ingen krigsförklaring, det är en utsträckt hand. Hur gör ni för att det då verkligen ska ändra sig? Ja, nu händer ju väldigt, väldigt mycket. Det har ju hänt mycket. Det har ju funnits det här. På något sätt har det ju här hänt på grund av att det finns ett arbete som pågår. Jag kan ju säga att vad som var väldigt viktigt för mig var att jag tillsammans med Lisa Olin som kom här initiativ från Filminstitutet för några år sedan, antal år sedan, så gick vi då genusutbildningar, kvinnliga regissörer, det hette Movement. Och för mig var det väldigt revolutionerande att jag, och som har jobbat i branschen, jag har alltid varit så här, varför är du så arg Helena? Jag säger, jag är inte arg, jag är engagerad. Man har märkt att det är så mycket man inte får göra, väldigt mycket också på teatrar jämfört med en man. Man ofta säger så här, skulle vi kvinnor gjort så här så skulle vi åkt ut på en halv sekund. Vad som hände här var att man, när man fick den här liksom genusutbildningen på något vis så blev det så klart för en att man inte behövde ta allting personligt. Så att det finns ett arbete vi har gjort i det här landet som på något sätt också ligger till grunden för att det nu är stopp. Och nu måste vi tillsammans, politiker och branschen, faktiskt förändra det här. Hur kommer vi märka det här inom 5, 10, 20 år? Jag tänker på repertoaren, jag tänker på vilka som är regissörer, vilka som får priserna och så vidare, vilkas berättelser. Ja, där har ju, alltså det måste ju hända. Nu, det är på något sätt där står vi nu i en avstamp att nu måste vi också se. Och man kan inte prata om det här, om jämställdhet, om man inte pratar makt och pengar. Det var så intressant i det här movement så var det där med kvinnor.
som gör film, så är det också så viktigt att vi får komma in i den att vi får göra film med en stor budget också. Det är väldigt om man tittar liksom på kommersiell film, så är vi också väldigt ofta av oss, när vi gick runt då bland och frågade det, man tänker vi var 20 kvinnliga regissörer, hur många vill göra film liksom med nå en publik och sådär, då var det väldigt det var bara några få av oss. Och jag tror vi måste in där. Och ni måste lita på oss. Branschen måste lita på oss kvinnor. Att vi faktiskt kan vara kaptener och styra också stora projekt. För att också vi ska in och verkligen förändra. Mm. Vi pratade här tidigare på morgonen om det här med samverkan. Och jag sa lite skämtsamt att det är sådana här ord på floskeltoppen. Samverkan och samarbete och sådär. Men hur får man det att hända? Hur får man det att hända? Jo, man får att vi börjar lyssna, prata. Ja, det man önskar här också med politiker skulle man vilja säga är att det här samtalet kan få fortsätta också. Att ni möter oss som står och jobbar på golvet. Att ni vet vad är förutsättningarna för oss. Här är det väldigt mycket siffror. Det är väldigt mycket. Jag har gjort det också sen jag liksom började göra med film. Att det här, att vilken typ av film vill man göra. Och jag kommer ihåg när jag gjorde Black Jack 1990 och jag hade varit med en smalare film innan som tävlade i Cannes och sådär. Men då sa jag att den här typen av film vill jag göra hädanefter. Nu hoppar jag in liksom från genus till något som jag anser var väldigt viktigt. Och det är faktiskt också hur vi värderar film. Att den här, för att också vi ska nå biografer ute i landet. Jag är väldigt intresserad. Ibland lyckas man, ibland lyckas man inte. Jag är väldigt intresserad. Hur går det i Bergsjön? Min film just där. Jag är inne på de här apparna och kollar. Liksom. Jag är intresserad av att min film når ut. Och så ibland gör den inte, då blir man jätteledsen. Därför är det extremt viktigt att vi gör film med mångfald. Och med röster förstås. Och att vi kvinnor får chansen. Och också, nu måste man säga med olika etnicitet. Att vi får olika typer av röster som får nå ut. Att vi lyssnar, att vi får berätta utifrån våra, ska man säga, det som är utifrån att vi inte behöver anpassa oss till den här normen och strukturen. För vad är normen och strukturen? Det är faktiskt att vi kommer fira Ingmar Bergman ett helt år här. Jag kan säga så här, fira Ingmar Bergman. Gör det, det är underbart. Det kommer jag också göra med det fantastiska han stod för, eller det han har åstadkommit. Det är helt fantastiskt. Men reflektera vad det här manliga geniet också har gjort till att vi står där och det är tystnadtagning. Nu skyller jag absolut inte bara på Ingmar Bergman. Det är faktiskt tvärtom. Så är det är liksom ofta inte kungen utan kammarherrarna som inte vågar säga att de ingenting kunde se. Nu är han en kung, men det finns också jävligt mycket drottningar som inte har fått komma fram. Och de ska vi ta fram nu. Tack Helena Bergström. Är det klart? Det är klart. Nu ska vi få upp regissören, manusförfattaren, tidigare filmkonsulenten Lisa Olin. Till allt annat hon har gjort så har hon också skrivit en bok som finns att köpa i festivalshoppen. Den heter Ravinen och den handlar om hur det är att vara... Det handlar om hur det är att vara kvinna, men hur det är att vara regissör, men överhuvudtaget hur det är att jobba i den här branschen. Om jag vore kommunpolitiker eller tjänsteman, då skulle jag kasta mig över den här boken. Väldigt snabbt så får man en crash course i hur det är. Och nu ska Lisa få läsa några stycken här. Jag har valt ut de här och satt lappar där och så är det försträckat där så du ser vad jag ska göra. Vi kan hålla bra. Boken åt er då. Oh, tack. Den här kom alltså från tryckeriet igår. Ni är de första som jag överhuvudtaget läser den här för. Plötsligt märker du hur bra du är på att planera en dag så att allt flyter. Du märker hur kul det är att leda, delegera, ta ansvar, lösa problem och spara tid åt regissören. Samtidigt upptäcker du att killen som alltid låtsas att han inte har hört vad du har sagt. Och du märker att du inte längre får vara med på grabbsamtalen på samma sätt.
så där lite exklusiv som du fick förut när du var en kelgris. Du är inte som andra tjejer. Du är ju cool, så du får vara med, brukade de säga. Nu är det något som skaver mellan dig och killarna som förut var lite småflörtiga. När du säger ifrån på skarpen en dag frågar elektrikern flinande om du har mens. Regissören tycker att det ingår i dina arbetsuppgifter att ringa och väcka honom, lyssna på hans skilsmässoprat och komma med saker till hans hotellrum. När du säger till skådespelarna att det inte får ta 10 minuter varje gång mellan sminklås och studiodörren 30 meter bort kommer den kvinnliga teaterskådespelaren på kvällen fram till dig. Hon lutar sig fram, ler och säger: så du vill bli regissör? Det kommer du aldrig bli. Du förstår inte skådespelare. När sen en man som du gett ett besked till går till en överordnade manliga chef och ifrågasätter ditt beslut, så har plötsligt en liten stig bildats runt och förbi dig. Den manliga chefen kommer lika snabbt på att det här börjar hända och anklagar dig. Det här är ju ditt jobb. Vad fan ska de komma rännandes till mig för? Du börjar ana budskapets dubbla ansikte. Vi vill att du ska vara här, men vi har våra egna regler. Jag ska bara förklara att den här boken är, ja, dels reflektioner, men sen är det också om en inspelning, som om en film som jag har gjort. Och det här är en del av, ska vi se vad vi är, vad du har valt för något. Ah! Handlar om processen att få ihop alla pengarna. Halva boken handlar om det, så då förstår ni hur jobbigt det är. Nu har producenten valt sin svenska samproducent. Jag vet varför han är vald. Vi har flera samarbeten bakom oss. Det ger högre poäng i Svenska Filminstitutets system och ökar chanserna för att vi ska få finansiering därifrån. Jag accepterar hans val och får som ett tack insyn i finansieringspusslet som han förut förvägrade mig. Vi försöker få med Norge igen. Vi får nej. Västsverige ger mindre än vad vi hoppats på. Hamburg kostar mer än vad det är värt. Återstår att söka i EU:s filmfond Jurymarsch. Det är som att passera ett nålsöga. Bara de bästa filmerna får stöd om de förutom hög kvalitet också på riktigt är samproducerade av flera EU-länder. Ansökningen är mycket kostsam och tidskrävande. Producenten jobbar dag och natt med det. I 4 månader har jag och min förhandlare tjatat om att få ett kontraktförslag. Nu när vi ska söka jurymarsch måste ett regissörskontrakt ingå, så förhandlingarna kommer äntligen igång. Filmens planerade startdatum har blivit uppskjutet som alltid och kommer nu att börja filmas i början av juni. Det betyder att jag har jobbat gratis sedan i januari. Om filmen blir nedlagd för att vi inte får ihop budgeten så kommer inte jag få betalt för den här tiden. Det är smart att hålla mig kontraktslös så länge som möjligt. Se till att förhandlingstiden blir så kort som möjligt. Göra mig så desperat som möjligt och börja så långt ifrån varandra som möjligt. Ni hör. Ja, det här är ett stycke om hur det har förändrats de senaste 20 åren. För vi har ju gått från spelfilm på riktig film till digital teknik. Och som många vet så den riktiga filmen kostade väldigt mycket. Och digital teknik kostar ju ingenting att jobba med om man jämfört med hur det var förut. Det finns en massa fördelar med den nya tekniken. Vi kan tillåta oss spontanitet, vi kan arbeta fortare, röra kameran mer, göra mer, våga mer. Men samtidigt ökar tempot hela tiden. Med allt mindre budgetar pressar vi in mer och mer per dag. En standardlång film tog i snitt 50 dagar för 25 år sedan. Var det sol i helbilden så väntade vi tills det var sol i halvbilden så att de såg likadana ut. Vi hade fikapauser. Idag är vi glada om vi får 35 dagar. Vi har lärt oss att organisera en inspelning effektivare. Vi fikar när vi kan. Vi gör allt mer förberedelsejobb utanför arbetstid. Vi kan ha dubbla team och dubbla klippare parallellt. Vi kan ha fler och tuffare inspelningsledare som driver på oss bättre, får oss jobba fortare, ta snabbare beslut, kompromissa bättre, hålla tider.
Allt kan mätas i pengar och vi har allt mindre. Vi är New Public Managements våta konstnärsdröm. Vi kompromissar och vi anpassar oss. Tack Lisa och Lin. Nästa person som jag vill få upp. Ja, nästa person som ska komma upp, det är två personer. Det är Karin Ekberg och Johan Sett. De är tillsammans ordförande i Oberoende Filmares Förbund. Varsågoda. Precis. Vi tänkte också börja med ett klipp. Och ni kommer känna igen miljön, tror jag. Tre gånger. Och jag måste nog säga det nu. Nej. Varför då? Jag vet inte. Nej, du vet inte vad jag ska säga. Nej, jag vet inte vad du ska säga. Jag tycker det är lite tråkigt med sexism och utseendefixering. Nu, som mitt lilla hjärta, är det så att fantomen, förstår du? Förminska inte mig när du höll på att så här, jag menar det, jag tycker det är skittråkigt. Ja, hör du? Ja. Vi ska sluta. Maestro, varsågod, gå och sätt er och lyssna på vacker musik från Håkapellet och Maestro Garride. Och bästa manuskript har tilldelats Lukas Mord. Nej, vi ska inte sluta. Vi har precis börjat. Och jag tror vi alla blev... De flesta säkert sett det och vi blev säkert alla igen berörda av klippet som Helena inledde med. Och det är ju det här det handlar om. Alltså vi, förmiddagen, det är siffror och det är diagram och rapporter och de behöver vi också. Men vi får inte glömma bort vad det handlar om. Det handlar om vilka som får berätta, vad som berättas och vad det är för verklighet vi alla känner igen oss i och får ta del av. Jag tycker att året som har gått känns hoppfullt. Det rör sig, det vittnas, det stås upp, det talas, det manifesteras, det organiseras. Sameblod som var uppe här i förmiddags också och på galan naturligtvis. Vinner publikpris. Vem hade trott det? En film som kunde blivit så smal blev så bred och går fortfarande på biograferna. Har visats i EU och har visats världen runt. Och samtidigt som det är ett hoppfullt år och det händer mer än på jäkligt länge så är det en otroligt skrämmande samtid vi lever i. Och det var väl ingen som missade att det är valår just här hos oss i år. Nationalism står som tema för festivalen och det har naturligtvis sina skäl. Och vi är stolta över att representera många av de filmare som gör filmer som skaver och som håller igång det offentliga samtalet. Filmer som vissa leder till guldbaggar, som andra leder till mer källkritiska unga. Och det ena behöver naturligtvis inte utesluta det andra. Filmer som fyller biografer och filmer som visas i helt andra forum. Någonting som blir så otroligt tydligt i det här lilla korta klippet är ju vikten av att lyssna. Och vad som händer när man inte lyssnar. Och nu förs en dialog och nu förs samtal. Och vi hoppas ju att vi ska slippa göra grimaser bakom ryggen på dem som står med makten. Utan att vi kan prata med varandra och utbyta erfarenhet och kompetens från olika hörn i branschen. Och vi som organisation har representanter i 3 av de 4 branschråden och är jätteglada för det. Och vi upplever, som till exempel Dramatikerförbundet nämnde tidigare, att
det sker väldigt positiva samtal och just erfarenhetsutbyte i de här råden. Men vi delar också den oro som Pia-Marie lyfte om de här råden verkligen blir lyssnande på. Vad är funktionen? Och kanske till och med det och sido, vad var funktionen men vad behöver vi nu? Vad behöver vi för att arbetet ska börja, att branschen ska förändras, att det ska hända grejer på riktigt? Och det finns faktiskt de som vill hoppa av. För att det är otydligt om den nedlagda tiden faktiskt påverkar. Det är många organisationer som finns här i rummet och vi bland dem som har formulerat välgrundad kritik som har lämnats in till den deadline som var presenterad. Vi vet inte vad som har hänt med den kritiken. Det finns än så länge ingen dialog kring det. Däremot så finns det en infoturné om de nya stöden. Vi hade gärna sett att man hade tänkt mer nytt och att man hade låtit bli viss detaljstyrning av just kreativa processer för att det skapar problem i produktionerna och med integriteten. Och just den här konstnärliga integriteten som kulturministern inledde med är ju en förutsättning för den kvalitet som vi alla vill åt. Så vi vill skifta fokus lite grann från regler för oss filmare att följa som kan resultera i till och med en hel bok till att ni finansiärer i olika led, statligt, regionalt, och vi vill också föra in SVT faktiskt i det här samtalet, för de är en jättestor finansiär och maktfaktor i vår bransch och i vår praktik som inte varit uppe i samtalet alls idag. Var lägger ni ribban? Och ni politiker som ger uppdrag och ger medel, var ska ribban ligga för maktkoncentration, för hur ska rotationen se ut? Vilka är det som tar beslut? På vilka grunder? Hur ska transparensen se ut? Det här modiga gänget som stod på scen på Guldbaggegalan skrev också en debattartikel i Svenska Dagbladet dagen efter med en uppmaning till SVT att bli mer transparenta med sina siffror. De siffrorna, det är helt obegripligt att de inte är transparenta idag. Varför är det inte så? Det är för att ingen har satt press på det. Och det gäller på så många andra håll också. Och att också följa pengarna. För det är på många håll nu som man slår sig för bröstet att vi har en 50-50-fördelning könsmässigt. Och det är skitbra. Men hur ser det ut om man tittar på kronor? När det gäller SVT så tror jag också att det är många av er regionala politiker och många av er som sitter med mjuka pengar som vi filmare är så himla glada för att de ger oss integritet tidigt i våra processer. Men som ni inte vet att en hel del av de pengarna använder vi för att sen förhandla med public service om att få äga vårt eget råmaterial, att få äga vår titel och att få ut våra filmer på olika plattformar i den hastighet som samtiden vill ha det. Ska vi ha det så? Så vi vill ge en uppmaning till er politiker som ska diskutera här i slutet av dagen. Ni kan ställa tillsammans med oss, genom att få argument från oss, så kan ni ställa andra krav på våra finansiärer. Och att vi tillsammans håller det offentliga samtalet levande och aktuellt. Johan. Det vi har tyckt har varit viktigt i den här diskussionen är att inte glömma bort vad... Den funkar? Okay. Ja, det var bara jag som höll lite för långt bort. Att inte skifta fokus, alltså att inte fokus skiftas från vad vi faktiskt gör. Och det är filmen. Och jag tyckte faktiskt att även om Lisa Olin inte fick tillräckligt mycket tid till sin lilla kommentar där, men det är en väldigt viktig del av det hur vi gör film, som jag talar ur producentperspektivet. Det är att med den här detaljstyrningen som de regionala resurscentren, SFI, eller SFI ska jag inte säga, men framförallt de regionala resurscentren står för, gör att vi skapar ett sorts lapptäcke där vi försöker tillgodose allas behov i hur filmen ska se ut. Och det blir en direkt inblandning i produkten.
i filmen. Där vi får en urvattnad produkt som till slut ska spelas in på Åland eller i Norrland eller liknande. Där man får flytta runt produktionen. Det som också händer i förlängningen är just de jättestarka spendingkraven. Där vi som producenter förväntas spendera alla de mjuka pengar vi har fått i de olika regionerna. För om vi får ett stöd från någon region så får vi ett spendingkrav på oss att kanske spendera ungefär exakt lika mycket där. Och det är, man behöver ju inte vara någon expert på matte för att förstå att våra pengar försvinner ganska snabbt. I alla fall den lilla mjuka biten vi har att förhandla med andra parter om man gör så. Nu låstes min telefon. Självklart. Så det jag vill poängtera är att vi ska flytta fokus tillbaka igen till idén, till filmen. Så att producenten har rätt verktyg att hantera stora produktioner men också hantera de eventuella situationer som uppstår. Som Karin också tidigare sa, angående just reglerna för SVT och liknande, att de ska vara transparenta med sina siffror och liknande sånt, är att vi vill att de kraven som ställs på en producent idag ska vara mindre än de som ställs på producenterna eller på finansiärerna. Att finansiärerna tar sitt ansvar gentemot producenten och backar upp producenten och ger dem verktyg som producenten kan tänkas behöva för att motverka sånt som vi har sett här på duken idag. Jag kan tänka mig från flera personliga historier producenter som aldrig har vågat ta det klivet för att vi är så bidragsberoende som vi är. Att inte våga ta steget att stoppa en produktion på grund av att någonting har hänt. Vi behöver er hjälp, alla finansiärer, att stå upp mot det här. Vi kan inte ensamt axla det ansvaret. Det måste vara hela branschen som hjälps åt. Det jag också ville bara poängtera lite var att jag tycker att vi har diskuterat en hel del om hur den nya konsumenten ska pressas in i det befintliga visningssystemet. Men det pratas ingenting om hur vi som bransch ska förändra oss för att anpassa oss till den nya konsumenten. Det känns som att vi försöker hitta på olika stödsystem för att hålla vid liv en gammal struktur som inte kommer att finnas länge. Ungdomar idag, gud vad gammal jag lät, men ungdomar idag kommunicerar eller konsumerar på ett helt annat sätt än vad vi är vana vid. Det fick vi reda på här i förra segmentet när vi fick reda på biosiffrorna för, jag kommer inte ihåg vilket årtal det var, men det var 85 miljoner biotittare på ett år i Sverige där vi inte ens har 85 miljoner som bor i det här landet. Så ser det inte ut idag. Det är en helt ny värld som konsumerar på ett helt annat sätt. Bara en sån sak att jag står här och läser mitt lilla förhandskrivna tal här. Det jag ville avsluta med är att det har talats väldigt mycket idag om svensk films framgång. Vilken otrolig svenskt filmår vi har haft. Men är vi verkligen så framgångsrika med svensk film i Sverige? Vad är framgång? Hur mäts det? Det kan ju mätas på väldigt många olika sätt. Det är betygsindex från SFI eller det är biosiffror eller antal biobesök. Men det finns också andra sätt att mäta det på som Karin har varit inne på här som bland annat kallas impact. Och samtalsburna produktioner. Alltså sådana produktioner som är skapade för att skapa något annat. Skapa ett samtal. Skapa ett annat rum där det samtalet kan föras. Imorgon kommer vi att prata med det om just detta med Filminstitutet här i det här rummet. Och ni är hjärtligt välkomna. Tack! Tack så mycket Karin och Johan. De allra sista minuterna här ska nu gå till Tarek Saleh, storvinnare i årets Guldbaggegala. Han vann i 5 av 8 kategorier som filmen
nominerades till The Nile Hotel Incident. Där är du. Välkommen. Tjena. Ja, ska jag sitta? Nej, jag sitter och tittar okay. på dig. Hej. Hej. Vadå, ska jag hålla en monolog? Ja. Jaha, okej. Okay. Alltså, kan du inte intervjua istället? Alltså, grejen är så här, jag fattar, alltså, jag tänker så här att normalt sett så skulle jag vara den här arga invandrarkillen. Fast jag är inte så arg. Nej, men alltså, om jag ska vara seriös så faktiskt... Alltså jag tänker på så här att med vår bransch här att det är så alltid så gnälligt och grinigt och det är så jobbigt allting och det är så svårt. Och det är det ju. Det är alltså du vet, folk har försökt övertala mig det här senaste året att regissera filmer och så här, jag har försökt säga nej, jag vill inte för att det är så jävla jobbigt att regissera och det är så jobbigt att gå upp så tidigt på morgonen och var borta så mycket hemifrån och så här. Och när unga människor kommer fram till mig och många unga med invandrarbakgrund kommer fram till mig och frågar mig så här, hur ska jag göra för att komma in i den här branschen? Hur ska jag göra för att få göra film i Sverige? Då brukar jag alltid fråga dem så här, måste du det? Och de säger nej, men jag tycker det skulle vara kul. Och jag säger så här, nej men skit i det i så fall. Om du bara vill ha kul, skit i det. Alltså, du ska bara göra film om du måste göra film. Och nu, jag inser nu, alltså när jag står här och pratar. Och det är nytt, det kom bara här för när Kristina Åberg, min producent, vann bästa film på Guldbaggen. Så vänta, jag ska bara säga, alltså det som är grejen, att då inser jag så här, okej, nu är vi etablissemanget. Jag är etablissemanget, alltså jag vet det, jag står här, alltså jag är inte, det är inte synd om mig och sådär. Och jag har sagt till mig själv i liksom 10 år att det är ingen mänsklig rättighet att göra film. Alltså, alla kan göra film idag i Sverige skulle jag säga. Alltså det finns kameror och redigering. Det är bara att göra. Så att däremot så det här senaste året har visat en stor sak. Och jag var ju i Hollywood när den stora MeToo-vågen kom in. Och det största. För jag, när en tsunami kommer över en. På det sättet, då kanske man tänker först så här, vad är det här? Jag känner igen historierna. Jag vet att de här historierna är sanna. Nu när det har landat så inser jag så här, vad var det mina kvinnliga kollegor gjorde? De använde det verktyg som är vårt verktyg, nämligen att berätta historier. De drog inte fakta, de sa inte de här politiska grejerna, de pratade inte om strukturer, de berättade historier. Och historierna var så många att man började se ett mönster i de där historierna. Och man kände igen historierna. Och jag vet att alla som har jobbat tillräckligt länge i den här branschen vet att de här historierna är sanna. Och jag känner bara så här att vi är alla ansvariga för att ha tillåtit. Alltså jag kan säga, om jag då ska säga, egentligen så borde, alltså jag är egentligen nästan förvånad att jag är inbjuden här att prata. Men om jag då ska säga en liten historia om det, som jag tycker illustrerar hur sanna de här berättelserna är att jag har haft som min USP, unique selling point som regissör, att jag är väldigt bra på att hantera psykopater. För att jag är uppvuxen med en massa psykopater och den typen av snubbar som gör den där typen av
liksom, ja, men som är hotfulla och så vidare. Och att jag vet hur jag ska prata med dem och hålla dem i schakt. Alltså fan vad sjukt att det har varit liksom en grej som är en bra, alltså, egenskap som arbetsgivare att kunna hantera det. Varför då? Och alltså jag måste verkligen säga det, att det var liksom inte jag som sa nej eller stopp, utan det var de här kvinnorna liksom. Och det, jag tror att det är historiskt liksom. Och det är nu så känns det som att liksom, jag menar, jag är en av dem som har fått skitmycket pengar att göra film för. Alltså, det här låter som så här AA-möte där man känner. Men nej, men liksom, så att nu är det dags för branschen att så här, inse att det här är på riktigt. Och vad skulle du säga? Jo, att det här med andra berättelser. Det här är det sista och viktiga som jag vill säga. Okej, jag vill ta upp elefanten i rummet. Så här. Nu har vi ett parti som på riktigt kommer få, alltså, ännu större makt i Sverige, som har sina rötter i nazismen. Och jag vet att man inte får säga det, fast det är sant. Men jag säger det ändå, att de har sina rötter i nazismen. Nu är de ett annat. Nu kallar de sig Sverigedemokraterna. Och de kanske kommer att hamna i en position där de kan styra över kulturpolitik i framtiden. Så när man börjar prata om svensk kultur och vad svensk kultur är, så skulle jag bara vilja påminna alla om att vi är ett jättelitet land som ligger jättelångt borta, alltså från de stora maktcentrarna i världen. Men Sverige har alltid varit stort, eller inte alltid, men i modern tid varit stort, just för att vi har tittat ut med nyfikenhet på världen och bjudit in världen hit. Och det har gjort Sverige mycket, mycket större och mycket, mycket rikare som land. Och det har faktiskt gjort det, för jag är född i Sverige så jag kan säga det som svensk, att det har gjort det helt uthärdligt att bo här. Om man ska vara ärlig. Så att jag vill bara säga att liksom, våga göra det som jag och Kristina gjorde. Att tänka sig, men en svensk film kan utspela sig i Kairo. För att vi kan göra de filmerna. Och det är fan, man kan få 400 000 besökare i Frankrike. Man kan vinna guldbagge. Så det är alltså för de kommersiella incitamenten. Okej? Okay? Topp! Ja, men, du ska visa film! Välkomna in och sätt er. Vi ska ha ett rafflande avslutningsmoment här inne. Det är ju så här att den här dagen är ju till för att understryka att vi faktiskt har fått en ny offentlighet, en ny offentlig arena för kulturella samtal där även medborgarna via politiken kan få inflytande genom sina kloka representanter. Det finns hur många som helst. Tittar man i varje kommun och varje region så finns det hundratals, skulle jag säga, politiker som väldigt gärna vill dra ett strå till den här stacken och få spela en roll för att hjälpa filmen att få betydelse. Vi ska träffa några av dem här. Här står de. De är precis lagom många, kan man säga, för de är inte flera hundra, men de är ändå så pass många så att de visar en bredd av landet. Så de ska få defilera här helt enkelt för er och få någon fråga som de tänker vidare på och kommer att jobba med framöver. Så att, Maria Ward. Här. Ställa mig här. Du kommer ifrån. Jag kommer från Region Skåne. Mm. Vad vill du säga? Det som dagen har för mig varit den stora frågan egentligen, det är att det nämns
från olika håll, samverkan, och du har ju själv varit inne på det, men att det efterfrågas samverkan inom olika nivåer, kommunalt, regionalt och nationellt. Från branschen, och jag tillhör ju en politikerbransch, och då måste vi ju hitta de här olika, eller nya landskapet vi befinner oss i nu med den nya svenska filmpolitiken. Och med det sagt så är ju också att filmproduktion är oerhört viktigt för hela Sverige och för regionerna. Mm. Och där måste vi hitta strukturer, hur samordnar sig politiken och hitta strukturer regionalt och nationellt för en långsiktighet och regelbundna samtal för att föra den svenska filmpolitiken vidare. Tänker du göra en telefonlista? Nej, jo, det kan jag ta på mig det ansvaret. Mm. Att vi samlar ihop oss nationellt och regionalt. Annars så tittar jag på Marie-Louise här, SKL, som är vår företrädare gentemot departement och kulturutskott. Att samla ihop detta. Och sedan har vi som regionala politiker ett ansvar gentemot kommunerna att se till att de är redo för filmproduktion. Okej. Bra, tack så mycket Maria. Lars Nordström. Och du kommer ifrån? Jag kommer inte ifrån, jag är hemma. Du är hemma, ja såklart. Jag är göteborgare. Ja, göteborgare. Ja. Och du är vice ordförande i kulturnämnden i Västra Götalandsregionen. Du, hur är det nu med staten? Jag vet att du är lite misstänksam. Jag har ju jobbat med det här området med kulturpolitik i 25 år. Och vad jag har sett är ju lite grann att från en uppgörelse 73 fram till idag så har staten avträtt en del av sitt ansvar. Så mer och mer läggs på kommuner och regioner finansiellt. Och inte minst denna regionen har ju fått göra det också. Och det jag undrar nu och det jag är rädd för det är det ny filmpolitik, ungefär som vi fick samverkansmodellen, är det ny filmpolitik, hur garanteras det att inte det blir som med den andra delen av kulturen, nämligen att det här läggs en ny börda på regionerna och kommunerna. Och om det gör det, vilket för vår del har skett så att vi har fått ökat vår kulturanslag hela tiden för att matcha upp de bristande statliga resurserna, så skapas det ojämlikhet mellan olika delar av landet. Då blir det de starka regionerna som vinner på detta. Och då undrar jag, är detta en bra filmpolitik? Jag vet inte, men i alla fall är det en viktig fråga hur vi ska se till att vi kan agera gemensamt utifrån vad nu de krav som ställs är med regionala plattformar till exempel. Vad är det? Hur får man en regional plattform i Småland? Jag vet inte, men det är viktigt och det kostar. Tack så mycket. Alltså en centralisering förstås, men samtidigt pengarna inte alltid har följt med. Tack! Vad nu ska vi se här, Niklas Malmberg, som vi har hört redan i en väldigt eldig debatt. Nu ska vet jag att du vill kasta dig över ett nytt ämne, SVT:s roll nämligen. Ja, det kom ju upp en fråga här i slutet kring SVT:s finansiering, att vi inte har diskuterat det tillräckligt mycket idag. För där har ju skett en stor förändring tidigare. Gick SVT in med både så kallade mjuka och hårda pengar. Mjuka pengar där man inte ställer någon motprestationskrav och hårda där man gör det. Nu har SVT glidit över till hård finansiering, hårda pengar. Vi har en utredning nu som tittar på SVT:s eller hela public service roll i framtiden. Och där tycker jag det är angeläget att vi sätter ner foten i utredningen och pekar på att SVT ska bidra med mjuka pengar till svensk filmproduktion. Tack Niklas! Och därför att annars riskerar man ju att tränga ut andra finansiärer som faktiskt bara kan bidra med hårda pengar. Och det är de mjuka pengarna som är viktigast för branschen att få nu. Okej. Är det någonting annat på hjärtat? Ja, jag kan ju säga att det här har varit en väldigt bra dag. När du ställde den här första frågan, vad tycker ni om den nya filmpolitiken? Så var jag ju orolig att det skulle vara en del röda lappar. Men det var ett hav av gröna lappar. Så då blev jag väldigt glad. Så jag tycker det var en fantastiskt bra presentation av förslag kring produktionsincitament. Och jag hoppas att vi nu får politisk majoritet eller kanske till och med politisk enhet att kunna införa det. Sen hoppas jag att jag själv bidrog till att avliva en del av de myter som tyvärr ju har florerat kring momsfrågan. Nu är vi klara med den diskussionen för idag. Tack Niklas!
Filip Reinhag, som är från Gotland. Mm, välkommen hit. Tack så mycket. Till fel sida tycker jag också, men ja. Jag, också jag flyttade härifrån, så att jag tycker båda sidorna, Är bra. Är rätt. Kompetensförsörjning tycker du att vi inte har pratat om? Nej, vi har pratat om mycket och framförallt är jag väldigt glad att vi har haft det här samtalet. Så vitt jag vet så är det första gången som vi regioner också på ett så tydligt sätt är med. Men en av våra kärnuppgifter, och nu är ju Region Gotland både kommun och region, så att jag representerar båda delarna. Det handlar ju faktiskt om den grundläggande utbildningen och kompetensförsörjningen. Alltså att för att vi ska ha film, väldigt många har betonat att det är filmen som behöver stå i centrum. Ja, men då måste vi också se till att vi utbildar människor till klippare, till manusförfattare, till, det behövs ju en mängd olika funktioner för att producera film. Och där tror jag att vi regioner kan ta ett par kliv till, genom vårt folkhögskoleuppdrag exempelvis. Ja, och ni har ju högskolor också, bara folkhögskolor, ni har högskolor. Absolut, men där ligger ju en mycket större tyngd på det statliga ansvaret. Mm. Men vi styr mer över folkhögskolorna själva. Sen gäller det också att få en helhet genom hela grundskolan egentligen. Att få kulturskolan att hänga ihop med grundskolan och att se till att filmen blir levande gjord. Mm. Tack så mycket. Tack. Då ska vi se Gunnel. Oj. Hej Gunnel. Hej. Du kommer ifrån Stockholms läns landsting. Mm. Ordförande kulturnämnden där. Och vad är det, vad tycker du är viktigast? Ja, alltså jag tycker det var en väldigt intressant dag. Det är otroligt mycket input jag har fått att ta med mig. Stockholmsregionen är ju speciell. Vi har ingen samverkansmodell i Stockholm, men vi har 26 kommuner som är inbördes väldigt olika. Och filmen har en mycket mindre roll tydligt mot, om jag jämför med Västra Götaland. Men där finns det väldigt klara önskemål och samtal faktiskt på att försöka lyfta. Och det pratar vi om med kommunerna. Landstingets roll är ju att samordna kommunerna, och då är Stockholm den största kommunen. Så att det är väl det som jag tänker att vi ska fortsätta med där. Men sen har jag förstås fått input och med vad vi jobbar med i kulturnämnden i landstinget, så är det som har sagts här idag, det vill säga vikten av kulturskolan, barn och unga, samordningen, att vi politiskt ser till att vi samordnar pengarna mellan stat, kommun och landsting, eller regionerna då, så att vi verkligen får ut, så att det kommer rätt och att man verkligen lyckas att inspirera våra ungdomar. Och också, känner jag, vara kritisk, att ungdomarna lär sig att se film på ett kritiskt sätt. Jag tänker på MeToo, hela MeToo-diskussionen, och överhuvudtaget att ha det här kritiska tänkandet och att det finns med i skolan och i kulturskolan. Mm. Och en likvärdighet för unga i också kunna se film, kunna få göra film. Absolut. Kunna överhuvudtaget. Ja. Och där det tänker man inte på, men Stockholms läns landsting är ju både glesbygd, förorter som behöver extra stöd, samtidigt som vi har storstan. Så att det är det vi har att tänka på i den här regionen. Tack så mycket Gunnel. Olof, du har studsat upp och ner här hela dagen. Vi vet nästan allt om vad du tycker. Vad vet vi inte? Vad vi inte vet? Vad visste inte jag själv att jag tyckte innan jag kom hit? Det är en mer intressant fråga. Jag måste reflektera rätt mycket under eftermiddagen här. För att många kommer fram till det i förmiddags också. Ja, men det är ju ändå berättelsen som står i fokus. Berättelser som vill komma ut på olika sätt. Och så är det. Och det får vi inte glömma bort. Samtidigt är det också så att för att berättelsen ska få vingar att komma ut, så behövs också de där diagrammen, tabellerna, pengarna, de politiska diskussionerna. De är inte oviktiga, men det där måste hänga ihop. Det som jag tyckte när jag har jobbat med filmpolitik tidigare också idag, det är att vi också måste se till hela ekosystemet när det handlar om filmpolitik.
Alltså allting ifrån manusförfattare till skådespelare, maskörer, fotografer, regissörer, producenter, distributörer, visningsfönster. Har vi inte hela den linjen, om det brister någonstans, då får vi liksom inte, då hänger inte det samman. Och där kan jag tycka att vi har ett politiskt ansvar i debatten. Och den tredje biten, det är när det handlar om hela Sverige. Det här är inte bara filmpolitiken, utan rent generellt. Jag hamnar alltid i den här diskussionen av att ja, men vi måste tänka på vår region och vi i den här regionen gör det här och det hade hjälpt vår region så mycket. Alltså ibland borde vi vända på det också och säga att det som är bra för regionerna är bra för Sverige. Alltså Sverige växer i Västra Götaland, Sverige växer i Skåne, i Norrland. Det är inte bara bra för Norrland eller Skåne, det är faktiskt bra för Sverige att det finns en levande bransch även där. Det var fint sagt. Och sen måste jag ju säga, jag ska inte gå in och, mina Niklas gjorde ett sånt bra pedagogiskt försök att förklara de här momsatserna. Men jag har ju ändå uppfattningen att om vi har 6% kulturmoms i övrigt så ska det också gälla filmen. Gunilla, du har också varit uppe. Dig har vi också mjölkat på alla synpunkter och så vidare. Vad vill du säga nu? Jag tycker att det har varit en jättebra dag. Jag tycker att det känns skönt att det finns ett sånt stort engagemang och det har det funnits hela tiden. Men ibland så tycker jag den senaste diskussionen vad det gäller filmpolitiken har blivit väldigt mycket fokuserad på momsfrågan. Och den är viktig för många parter. Jag är helt övertygad om det. Men idag så har vi också fått en annan diskussion. Vi har fått ett samtal om filmen och möjligheten för er som bransch som finns där och vilket uppdrag vi ska ha som politiker. Och vi ska verkligen se till att vara de som ser till att man kan producera film. Vi ska ge verktygen och möjligheterna. Det tycker jag är en av de viktigaste delarna. Sen tycker jag det här med att hur når vi ut? Och om vi nu tittar på det här med som jag tycker att Anna-Karin tog upp med möjligheten att nå ut i hela landet. Att det finns olika typer av visningsfönster. Det finns mängder av engagerade från civilsamhället som jättegärna vill vara de mötesplatserna för att kunna visa film. Men också samtalet. Samtalet som behöver följas efter de här filmerna. Mötesplatserna och också möjligheten att faktiskt komma människor samman, att skapa förståelsen för att vi har olika berättelser att berätta. Och genom det så tror jag också att vi kan öka förståelsen människor emellan och få ihop det här landet på ett bättre sätt. Du, det här med att kunna ha ett internationellt filmpolitiskt toppmöte i Göteborg i samband med filmfestivalen, är någonting du skulle kunna driva i valrörelsen? Ja, jag kan absolut ta med mig frågan. Jag tycker att det hade varit jättespännande att ha det. Men jag tycker också att det är kanske än viktigare att vi faktiskt fortsätter den här diskussionen som vi nu har börjat. Och att vi håller fast i den och inte släpper taget. Det innebär inte att man inte kan ha det andra också. Men ska vi utveckla svensk filmpolitik och kulturpolitik så tror jag att vi ska fortsätta att faktiskt se till att värna det här samtalet som vi har startat här idag. Och se till att vi på olika sätt hjälps åt i att göra det möjligt att skapa mer film i Sverige. Men också att svensk film ska finnas i andra delar av världen. Och det gör den ju mer och mer. Tack så mycket. Tack så mycket, Gunilla. Och dagens näst sista, men politiker, Nina. Du kommer ifrån... Från Västerbotten, Region Västerbotten och Kulturberedningen, socialdemokrat. Jag vet att du vill prata om talanger. Ja, eller det regionala talangstödet. Och där tänker jag att sameblod blir ett sånt utmärkt exempel på varför det är så viktigt. Förutom att det är en fantastisk konstnärlig film så har den så många delar av det folk har pratat om här under dagen. Alltså man äger sin berättelse, man gör sin röst hörd. Den var estimerad att kanske ha en publik på 6 000. Den är uppe någonstans 180-190 000 i publik.
internationella priser, Guldbagge och så vidare, och publikens pris. Men vad man då inte får glömma, att Amanda Carnell, hon föddes inte i måndags på cirkus och fick ett antal guldbaggar. Hon har verkat i motgång, i medgång, lärt sig, skaffat team, erfarenheter och så vidare. Och tack vare att vi har en regional filmpolitik så har hon kunnat göra det. Via stöd av Film i Västerbotten, via andra stöd. Och därför blir det här så otroligt viktigt. Sen ska ju jag göra vad jag kan såklart för att de regionala medlen också ska öka och att förutsättningen för Film i Västerbotten blir bättre. Tack så mycket. Ja, det här var nästan allt hittills i alla fall idag. Men det är mycket som är kvar. Conny är på väg upp för att avsluta den här delen. Jag vill bara säga ett stort tack till er alla som har varit med, och en sån här dag den gör vi tillsammans. Men jag skulle be två personer komma fram, tre egentligen. Camilla Larsson och Naomi Spiro, är ni utanför någonstans där? Kan någon haffa dem? Där, jag såg det inte ens. Har vi Naomi någonstans också? När man visar film så finns det alltid några som syns. Det är de som har hamnat liksom framför kameran. Men det finns alltid ett team bakom allting. Så även en sån här konferens kom upp här också. Och Cecilia. Alla ni som har medverkat, stort tack till er. Men ni får vara symboler ni tre. Ni som har roddat, bjudit in, stått för allt detta, och Cecilia för ditt utmärkta moderatskap här idag. Eller moderatorskap kanske det blev, så att jag inte placerade dig i något sammanhang. Jag vet inte om det här är sant, men man har ju olika listor på allting. Det poppade upp så här på Twitter-topplistan. Hashtaggen filmpolitiskt toppmöte. Lite intressant. Massor har skrivit, det kan vi fortsätta det samtalet. Sen skulle jag också vilja säga så här, jag har absolut inget belägg för det jag ska säga nu. Men välkomna tillbaka på nästa års filmpolitiska toppmöte här i Göteborg. Ska vi ge varandra och de här symboliskt en riktigt applåd för, och stort tack för den här dagen.